Hjärtligt välkomna till Uppesittarkväll. Det är den 24 november i alla fall för dig som tittar live. Och fotbolls-VM har ju börjat, och på tal om att sparka så ska vi sparka igång den här härliga sparfesten som det här programmet är. Där vi tillsammans med er sitter och står och hänger i 2 timmar och tar oss lite närmare 12-slaget. Då lönen för de allra flesta kommer. Och för att ta oss lite närmre så snackar vi här tillsammans, vi som redan finns i studion. Det kommer in gäster och vi pratar om aktiesparande och hur, helt enkelt hur vi sätter pengarna i arbete istället för att konsumera upp alldeles för mycket av dem, mer än man har tänkt. Det är bättre att spara först och konsumera sen, helt enkelt. Så att du som tittar 2 timmar nu, du har mycket spartips och aktiesnack att se fram emot. Det här gör jag aldrig ensam. Jag har bland annat med mig Niklas Andersson, Sveriges svar på en norrländsk Jim Cramer. Ja, norrländsk. Jag gillar att prata, men jag pratar ju inte sävligt. Jag pratar ju väldigt fort och det är bara för att få med så mycket information som möjligt. Och här kan vi också säga, jag ser ju alltid fram emot det här programmet naturligtvis. Vi har aldrig någonsin varit närmare löning november 2022. Och det, oktober, för nu är det ju faktiskt november och vi stod ju här förra gången naturligtvis i slutet på oktober. Och här vill jag ju också säga att det vart ju faktiskt en oktoberfest och inte ett skräcktober. Det har ju, den här månaden är ju ganska mytomspunnen. Det är både krascher vi har sett här och björnmarknader som har dött och tjurmarknader som har fötts genom åren, genom årtionden eller över årtionden. Och den här gången så vart det ju väldigt, väldigt trevligt. Nu är det bara timmar ifrån löning. Jag ser så fram emot den här värmande slanten som tickar in på kontot. Det är ofta väldigt lite pengar kvar i slutet på månaden. Jag har alltid en personlig finanskris i slutet på månaden. Varför? Därför att portföljen tar nästan alla pengar i början på månaden. Mm. Ja, du har sagt det förut att du har alltid en personlig finanskris. Men det är smart. Kasta undan pengarna på sparandet först så du inte hinner kasta iväg dem på annat sen. Det är därför jag är så taggad när jag är här varje gång. Ja, det är bra. Vi har ju också en garant med oss varje program för att vi inte missar tittarfrågor och annat roligt. Och hon har ju massa fler funktioner än så också. Hålla koll bland annat på USA. För bättre USA-experten Sandra Johansson är svårt att hitta. Hur är läget med dig där borta? Det är bara bra. Och vi får väl säga, det är faktiskt Thanksgiving i USA idag. Så vi hoppas att det är en riktigt fin torsdag för alla som firar det. Vi har ju en tendens att köra det här programmet när det händer väldigt mycket. Det brukar vara en sån timing, så var det även idag. Vi inledde dagen med ett riksbanksbesked. Vi har haft ett mellanårsval sen vi stod här sist. Och det har ju hänt en massa annat. Så det känns som att vi har mycket att prata om och jag hoppas att ni har mycket att fråga om. Så gör det i chatten och på Twitter under hashtag uppsittarkväll. Ös på med era frågor. Ja, exakt. Passa på. Det är ju massa spännande gäster. Ni kan fråga saker, ni kan fråga oss saker. Allt ni behöver veta för att göra bättre investeringar. Det har hänt massa på börsen, det har hänt massa med bolag. Och vi är ju här och vill hjälpa till. Så hashtag uppesittarkväll i YouTube-chatten eller på andra sätt som ni vill ha vår assistans. Det är bara att höra av sig. Jag ser bland annat att Paul skrev här direkt att han vill ha en dos optimism från Niklas Andersson. Och det är faktiskt lite förberett här, kan vi säga. Så att, det kommer. Vi kommer lyssna. Vi kommer ge, dina böner kommer att bli bönhörda, Paul. Och sen ser jag också här i YouTube-chatten. Det är bra drag redan i YouTube-chatten, vilket är kul. Kommer mycket frågor, funderingar. Ni är också bra på att hjälpa varandra i YouTube-chatten. Och jag ser här att stackaren Safetybox hade råkat springa in i min TikTok-kanal idag. Och jag vill varna känsliga tittare som råkar komma över den. Jag är alldeles för mycket boomer för sådana där moderna grejer. Så att det är nog ganska cringe-varning tyvärr på den. Så håll er på långt avstånd. Vi har en diger agenda idag vi ska hinna igenom. Så jag tänkte jag ska visa vad som komma skall. 3 stycken gäster som vanligt. Ni har nog lärt er känna igen formatet vid det här laget. Detta är menyn. Detta är menyn som väntar idag med förrätt, varmrätt och efterrätt. Först ska vi prata med Maria Dahlöf Tullberg som är kommunikationschef bland annat på Vimian. Då ska vi prata om husdjur och husdjurstrenden. Det här är en ganska ny bekanting på börsen så att det ska bli väldigt spännande. Det var väl en av förra årets absolut största noteringar, men ja, har ju kanske, i alla fall för mig, hamnat lite grann i bakvattnet av allt makrostök som har varit i år. Man har nästan glömt bort de stora noteringarna som kom in. Sen ska vi träffa Hanna Wachtmeister, vd på Flat Capital. Ni vet
Klarna Sebastians bolag som äger allt möjligt spännande faktiskt. Allt från det spännande bolaget Figma som blev uppköpt av Adobe till Klarna och ja, mycket annat skoj. Och sist men inte minst så kommer en som faktiskt har varit med tidigare uppe sitta kväll och som var med i allra första avsnittet som jag gjorde tillsammans med Niklas. Det allra första jag gjorde tillsammans med Niklas, nämligen Johan Thorén. Och då blir det gött aktiesnack. Kommer du ihåg att han var med första som vi gjorde tillsammans? Ja, nej, inte att det var första vi gjorde tillsammans. Nej. Det var gött mos. Och grejen är att jag ringde också Johan här bara lite för en stund sedan. Och det hann inte gå en enda signal innan han svarade. Och sa, herregud Johan, det hann inte gå en signal. Han sa, jag är gammal mäklare. Det här blir intressant. Han har energi. Ja. Mm. Han har en bra berättarröst här. Så lutar sig lite framåt. Sänker lite tempot så man blir lite nyfiken på vad han har att säga. Så han är duktig. Man kan nästan tro att han är gammal politiker. Ja, exakt. Något vi också tycker om det är när ni skickar in tittarbilder, så gör hemskt gärna det. Det är framförallt många som gör det via hashtag uppesittarkväll på Twitter. Så kommer vi titta igenom dem lite tillsammans här när det är dags för diverse Twitter-soffor. Någonting jag också vill slå ett slag för, det är den mytomspunna uppesittarindikatorn. Jag ska väl vara lite ärlig och säga att jag trodde att det fanns risk för att den skulle bli en kontraindikator. Men så är inte fallet. För uppesittarindikatorn slog under förra uppesittarkväll all time high. All time high på uppesittarindikatorn, och tänkte jag nu är det dömt att börsen går ner bara för det. Men vi har faktiskt haft börsfest sedan dess, så att ni är otroligt pricksäkra. Vill ni rösta på vart ni tror börsen ska ta vägen till nästa gång vi ses, då gör ni det antingen genom att skanna QR-koden här. Ni håller bara fram mobilkameran mot den där svarta, vita, konstiga koden där nere. Eller så klickar ni på en länk som jag kommer se till att lägga i YouTube-chatten. Ju fler som röstar, desto roligare är det. Det brukar vara flera hundra som röstar varje gång. Och börjar det bli riktigt många som röstar, då kan man faktiskt drömma om att det här kommer bli en indikator som tas upp i Bloomberg och CNBC om några år. Då blir den verkligen legendarisk på riktigt. Då blir den legendarisk på riktigt. Och jag vill också bara säga, Albin, att Sandra sa ju här att det har hänt mycket idag. Och det har det ju gjort. Vi har också fått besked för skatten på ISK, vart den landar. Och vi har också fått räntebeskedet som hon var in på, 75 punkter. Det var förväntat. Så Riksbankschefen Stefan Ingves, det var sista beskedet i hans regi när man lämnar över stafettpinnen till Erik Thedéen på Finansinspektionen som tar över på Riksbanken. Så det kommer finnas väldigt, väldigt mycket att prata om. Som vi säger, det hinner hända väldigt mycket mellan programmen. Och det är det här som är kul. Och det är därför vi idag kan berätta att vi utökar det här programmet till 3 timmar. Nej, men det hade varit kul. Det är inte april idag, Niklas. Det hade varit kul. Ja, det hade faktiskt varit roligt. Men du kommer ju släppa en bomb senare i programmet. Aha, ja, spännande. Vi sparar lite på den. Okay. Men du har en bomb att släppa. Ja, det kanske jag har. Mm. Aha. En riktig supernyhet som jag fick veta här nyss. Okay. Du vet vilka jag tänker på. Ja, jag förstår Herrns uppviglande. Innan vi tar den då, som kanske kommer i nästa Twitter-soffa, så ska vi också kasta oss över hur börsen har gått sen vi sågs senast. För som jag hintade lite om där och efter uppesittarindikatorn, så har vi haft riktig börsfest. Ja, där ser vi hur ni röstade senast, men nu vill jag titta på hur börsen har gått sen senast vi sågs då. Där har vi det, och där ser ni att ni var väldigt rätt ute i den här uppesittarindikatorn, Niklas. Det har ju varit klang och jubel. Ja, det har det. Och det är ju det. Efter regn kommer solsken. Och det är därför vi har stått här att dyngblöta under större delen av det här året. Och jag menar, börsen var i OMX 30, 27, 76 som mest. Breda börsen är 33. Riktigt jobbigt för finanskrisen. Fram till dagen innan Lehman Brothers så hade börsen fallit i 14 månader, Albin. Då var vi ner 37%. Inte jättemycket mer än den här gången. Sen kom Lehman, då var det 32,7% ner. Rakt ner i källan till på 43 dagar. Och sen var vändningen definitiv. Men här var det ner ganska mycket. Nu är börsen ner ungefär 13%. Jag säger 12,5%. Så att helt plötsligt så verkar det som att den här börsnedgången inte är lika djup längre som vad den faktiskt har varit. Och det är faktiskt en del bolag i OMXS30 som till och med är på grön kvist, Albin, det här året. Så att det går snabbt i hockey. Och det finns ett narrativ som jag försöker plantera i media där ute. Är det någon journalist som tittar på det här, snälla plocka upp mitt narrativ att snitta aktier på Stockholmsbörsen faktiskt sen senast jag kollade för några dagar sedan var upp 37% från årslägsta. Det går väldigt fort i hockey, och
Det måste hämta sig ganska mycket mer innan den här narrativet vänder. Har vi sett botten eller inte? Jag vet inte. Första botten var 7 mars, sen var det 1 juli. Och sen var det 29 september för OMX30 och sen var det 13 oktober för reda börsen. Även i USA. Jag vet inte, Albin. Men 37% på snittaktien, det är en ganska snabb studs upp. Men vi har fortfarande knappt sett något prat överhuvudtaget kring den här rörelsen. Och jag tycker att det är intressant. Det måste stiga ännu mer innan vi på riktigt kan börja prata om vändning. Men då har ju en del av uppgången redan varit. Typ det mesta. Men... Och det här, jag blir glad när jag ser det här, för det visar ju också att ja, man är fortfarande nere på året, det är fortfarande ont i portföljen, eller jag vill inte vara den som är den, men jag har faktiskt lyckats ta mig upp över nollan, vilket är otroligt trevligt. Men när man ser den här så ser man ju hur snabbt det faktiskt kan gå, eller hur? Det går ju extremt fort. Man har fått en årsavkastning på en månad och det är ju briljant. Och det finns många enskilda aktier som har gått många gånger fler procent än det sen senast vi såg. Och Dow Jones postade den bästa oktobermånaden någonsin. Och det här är ju det äldsta indexet i världen som vi fortfarande använder anno 1896. Så att just det här med att det kan gå snabbt. Ja, vi ska kasta oss in också in i enskilda aktier här och se från de då olika börserna vad vi har för vinnare och förlorare. Vi får se i vilken ände vi börjar. Glöm alltid bort om vi brukar börja på dysterkvist eller positivt. Nej, vi börjar med det roliga. Ja, ta de roliga nyheterna först här, Niklas. Ja, vad ser vi där? Jag ser... Det ser inte 100%, men SBB är den som har gått bäst där, va, i toppen. Mm. Ja, exakt. Och här ser vi alltså rejäl studs uppåt. Och det här har ju varit en rejäl rörelse i det här pappret. Här ser vi ju också att det svänger rejält. Farbror ser knappt på skärmen. Jag börjar bli lite gammal. Visst är Ferronordic nummer 2 där, då? Stämmer. Mm. Och så har vi Caterpillar som nummer 3, vilket är lite kul då, eftersom att både Ferronordic och Caterpillar sysslar ju båda med grävmaskiner och den typen av... Ferronordic har ju haft det också lite jobbigt med exponeringen mot Ryssland av naturliga skäl, såklart. Ja. Och vad har vi för... och där fick vi en stor skärm. Och Solar Edge Infineon. Ja, du ser här, men just det här på tal om SBB också, det har svängt på ganska rejält. Och nu har det ju hänt en del också faktiskt, både med eventuell avknoppning, särnotering av bostadsdel, och jag tycker att många fastighetsbolag, och jag vet inte om det är anekdotiskt, men det känns som att jag har sett i nyhetsflödet att många har återköpt obligationer på marknaden. Och det här är ju också komplext huruvida man kan göra det här eller inte och vad ratinginstituterna tycker om det. Men jag kan känna att det är lite grann av en trend, och vi såg 75 punkters höjning från Riksbanken idag. Och jag tror att en del var oroliga för att det kanske skulle vara ändå lite värre. Vi såg att fastighetssektorn, fastighetsbolagen, drog ganska mycket på det här räntebeskedet här på morgonen. Ja, exakt. För det ska vi komma ihåg. Fastigheter, jag har sagt att 1000 gånger, och därför håller jag det kort. Men fastigheter var ner 50% 2020, var upp nästan 60% som mest 2021, ner över 50% 2022. Och har du varit en jänkare som har investerat dina dollar i svenska kronor, så gråter du hela vägen till banken. För då har du varit ner närmare 70. Och vi såg också i somras när man tänkte att men nu kanske vi får en pivot. Nu kanske vi ser att centralbankerna ändå lättar på foten från räntebromsen. Det var för tidigt. Men då såg vi fastighetsindex, KREX, Carnegie Real Estate Index i Sverige, rusa 32% inom loppet av en månad. Mm. Det är väldigt intressant, tycker jag, att rörelserna går så snabbt också nu för tiden. Jag tycker det bara går fortare och fortare. Jag har inte hållit på med börsen så där extremt länge. Jag tror jag med räknar rätt att jag firar 10 år i år på börsen. Men jag tycker att vissa kast går mycket, mycket snabbare än när jag började. Albin, vi har en tittare också som följer oss via sin projektor hemma. Och där är det en fantastiskt fin nuna på dig. Ja, kul. Vi ska också hinna med lite snabbt dysterkvistaktierna här. Vi jobbar nästan lite på övertid här, för vi ska kasta in första gästen också. Men vi ser vilka aktier som har gått sämst sen senast. Det känns alltid lite taskigt att hänga ut de som har gått sämst, men samtidigt så är det ju också intressant att se, och månad till månad är ju faktiskt inte heller det viktigaste, utan det är ju det långa loppet som gäller, Niklas. Men SCA ser ut att ligga högst upp där, och så har vi Kulinia, Salesforce, ja, det är de jag känner till. Ja, visst. Nej, så det här, det enda vi kan säga här då för att hålla tiden, det är att det svänger. Ja, men notera att SCA då, som är förlorarna, är på plus. Ja. Det säger någonting. Allt är upp i så fall. Ja, och det säger så mycket förstår till, men ja, att om det som har gått sämst är på plus, då är allt upp. Jo, men för vet du, jag sa 37% att snittuppgången var det på Stockholmsbörsen. Då är det large mid small cap, det är, säger jag, kanske 460 eller 407 aktier nu då. I OMX30 har vi 30 aktier, 29 bolag till antalet. Atlas har båda aktieslagen. Där har vi sett en uppgång på 32% från årslägsta. Och det är ganska många bolag
i OMXS30 som faktiskt är på grön kvist, inklusive återinvesterade utdelningar i år. Jag tycker att det är otroligt intressant reflektion. Och det ser vi ju här också med tanke på att många stora bolag, i det här fallet inte SA med där, men att många stora bolag faktiskt har gått hyggligt bra. Mm. Har du något husdjur, Niklas? Dammtroll. Dammtroll? Dammrotter? Dammrotter har jag aldrig hört förut. Är det en ny... Hemma hos mig har vi dammrotter, hemma hos Niklas har vi dammtroll. Du ska alltid vara värst. Men nu ska vi grotta vidare lite i husdjurstrenden. Vi ska träffa ett ganska nytt bolag som heter Vimian och Maria Dahlöf Tullberg som är bland annat kommunikationschef där. Så välkommen in. Ja, välkommen hit. Hur är läget? Tack, det är bra. Ja, kul. Niklas? Tack. Kul att ha dig här. Vi börjar från början. Som du sa här, Albin, i början på programmet, Vimian, det kanske har flygit lite grann under radarn. Därför är vi ju såklart nyfikna på, vilka är Vimian? Ja, men vi är ett globalt djurhälsobolag. Vi säljer läkemedel, diagnostiska produkter och medicintekniska produkter, alltså ortopediska implantat för husdjur. Så vi är primärt fokuserade på husdjur, hästar, hundar och katter. Och våra kunder är veterinärkliniker, veterinärmedicinska laboratorier och djursjukhus. Vilka ludna vänner sticker ut? Är det mest hundar eller vem är slutkunden? Oftast? Ja, slutkunden är oftast alltså, hund och häst mycket. Vi har ju ortopediska operationer på husdjur, är framförallt på hundar. Vi gör ju även, producerar även läkemedel och det är ju för hästar och mycket, vi har mycket allergi. Vi är ledande inom allergimediciner och allergidiagnostik. Det är ett jättestort problem för hundar och hästar där man oftast inte får rätt behandling heller. Albin är hästägare också, flera hästar. Och kul att du sa det, för jag har ju travhästar. Aha. Och det finns en del travhästar som underpresterar på våren och sommaren för att de är pollenallergiker. Aha. Det kan man inte så tänka så spontant, men så är det. Mm. Och där kommer vi in och hjälper till. Ja, roligt. Ja. Men alltså, ganska nya, som sagt, var på börsen. Och hur ska man liksom... Det blir ju lite svårt också att ta på när det är... mediciner eller liksom saker som man själv kanske inte ser eller tar på eller kommer i kontakt med. Hur ska man liksom visualisera er? Vart finns ni någonstans också? Vilka områden finns ni? Nej, men vi har stor verksamhet. Vi har mycket stor försäljning i USA, ungefär 47% av bolaget. Sen är vi i Europa en stor del och sen är vi även en hel del i Asien, framförallt Australien och Nya Zeeland, men även en del i Japan. Och det är en region som växer väldigt starkt. Det finns en växande global medelklass där ute. De köper fler och fler husdjur och de har blivit mer och mer medvetna om vilken behandling som finns. Och djuren idag har ju blivit som fullvärdiga familjemedlemmar i hemmet. Man behandlar sin hund och sin katt som vilken annan familjemedlem som helst och är beredd att satsa och lägga pengar på framförallt då vård som vi håller på med, men även leksaker, utrustning och så. Men vi ser en ökad efterfrågan på vård och på mer avancerad vård och det är där vi kommer in. Alltså, min granne Stella, hon är hund och hon har hur bra som helst. Hon har varit på operation några gånger för hon har behövt hjälp. Hon är lite gammal, hon är 12. Men här tänker jag, även om man inte är 12, även om man är yngre, så har vi ju sett en trend med humanization of pets senaste åren. Hur påverkar det er? Nej, men det är ju det som är en av de stora globala drivkrafterna i den här marknaden. Och det är en trend som har pågått länge under 20 års tid där djuren har flyttat. Om man frågar en veterinär så säger de att ja, men hunden har ju flyttat från hallgolvet in i sängkammaren och in under täcket i sängen. Det är där de bor nu. Och det är det som driver den här ökade spenderingen på leksaker, mat, men kanske i synnerhet vård. Där man vill ha lika bra vård för sina djur som man vill ha för sina barn. Mm. Men du nämner ju inte Sverige, ja, du nämner vi är ju i Sverige, du nämner ju Sverige naturligtvis, men alla andra marknader runt om i världen också. Hur stor del utgör Sverige av helheten hos er? Är det en stor marknad? En ganska liten marknad. Vi har ju som land i USA i särklass störst. Där har vi mycket försäljning. Vi mycket försäljning av både allergidiagnostik, mediciner, läkemedel men också ortopediska implantat. Och USA är världens största marknad för djurhälsa som växer också väldigt starkt just nu. Mm.
Hur växer ni då? Är det genom att skapa och bygga och forska fram egna produkter, eller är det genom att förvärva andra? Eller är det en mix, och åt vilket håll tiltar den mixen då i så fall? Både och, skulle jag säga. Vi har försökt identifiera nischer på den här marknaden där det finns medicinska behov som inte riktigt är tillgodosedda och där konkurrensen är lite lägre än vad den är i andra delar av marknaden. Och de nischerna är vi fokuserade på. Det är där vi ser goda förutsättningar att växa då organiskt. Genom mycket innovation och produktutveckling jobbar vi med, men också handlar det om att få ut alla våra produkter i alla våra kanaler, både online och till veterinärklinikerna och i alla geografier. Det finns väldigt, väldigt mycket tillväxt att gå efter när det gäller den organiska biten. Sen är det en fragmenterad marknad. Vi har vuxit väldigt mycket genom förvärv. Vi kommer fortsätta göra förvärv. Vi har ett bra nätverk av duktiga entreprenörer inom djurhälsosektorn, och våra huvudägare Fidelio Capital, som är ett svenskt familjeägt investmentbolag, de har ju varit i den här sektorn sedan 2011 och har ett väldigt bra nätverk och en god sektorkunskap. Så att genom dem så får vi också väldigt mycket hjälp med förvärvsagendan. Men vad är ni ute efter när ni förvärvar? Så vad är det, att ni vill bli större på en marknad eller ny teknologi? Eller vad är den röda tråden? Nej, men den röda tråden för oss är ju, vi har ju en väldigt tydlig strategi, för vi har fyra segment. Vi har väldigt tydliga strategi för varje segment, vilka marknadspositioner vi vill uppnå, vart vi vill ta bolaget. Och förvärven för oss är ett medel att nå dit, så att säga. Och är det till exempel handlar om att gå in i en ny geografisk marknad, då tittar vi på det. Och ibland gör vi det organiskt genom att själva sätta upp ett team på plats, eller så går vi in genom förvärv. Så att våra förvärv uppfyller alltid någon sorts liksom industriell logik och kriterier runt att antingen bredda kundbasen, bredda produktportföljen eller ge oss access till en ny marknad eller en ny teknologi. Och vi tittar ju stort sett bara på duktiga entreprenörsledda bolag som är lönsamma. Vi ger oss inte in i några turnaround-projekt eller små startup, utan ska vara genomgående lönsamma, duktiga entreprenörsledda bolag. Mm. Om jag säger till dig att det här med husdjur, det var ju bara något som exploderade under corona. Det har ju ni blivit jättedopade av, och nu kommer det bli uppförsbacke. Vad säger du då? Nej, men det stämmer ju inte riktigt. Jag har själv jobbat i den här branschen sedan 2015, även i ett annat bolag. Och det här är ju, humaniseringen av husdjur är ju någonting som har pågått sedan 20 år tillbaka. Där, som jag sa, man lägger mer pengar och kraft på djuren, men också sjukvården. Djursjukvården har ju utvecklats något enormt. Idag så har man ju skiktröntgen, magnetkameraundersökningar på djursjukhusen och i nivå med det den sjukvård man har för människor nästan. Så att det har skett en enorm utveckling i djursjukvården, och den här trenden med humanisering av husdjur, den går alltså 20 år tillbaka i tiden. Så det här är inte något som är covid-specifikt. Men om vi ändå stannar vid covid en stund, så såg vi att vi skaffade enormt många ludna vänner. Har ni hunnit börja hjälpa dem ännu? Nej, det är nog lite tidigt. Vi är kommer inte in i valpstad, utan våra produkter när det gäller allergier till exempel, det upptäckte man oftast lite senare. Och likadant med ortopediska operationer är lite senare i djurets livstid. Så de ska vara ett par år gamla innan vi börjar komma in i bilden vanligtvis. Så effekten, för det här tycker jag är spännande. Effekten av pandemin med alla de husdjuren som vi har sett, och när man går ut och går med hunden så träffar hunden väldigt många kompisar på den här promenaden. För det är många andra som har hund. De har ni alltså inte börjat hjälpa. Så den effekten ligger framför er, eller den adresserbara marknaden ligger framför er? Så är det. De är väl sannolikt fortfarande lite för små. Alltså den ligger lite framför oss. Mm. Jag tänker också på USA, i och med att det är en stor marknad för er. När jag läser investerarpresentationer eller rapporter eller förkovrar mig på något sätt kring amerikanska bolag i den här sektorn, och i min värld så finns det antingen bolag som kanske bygger system och systemstöd för alla veterinärkliniker runt om i Nordamerika, eller så är det miscellaneous, och det är merchandise och det är foder, så, eller så är det försäkringar. Och många av de här bolagen lyfter upp Sverige som ett solskens exempel och säger Sverige är bäst i världen när det kommer till marknadspenetration av djurförsäkringar. Mm. Min vd har jobbat på Länsförsäkringar en gång i tiden på Agria, och han sa att folk blev mer förbannade om man höjde barnförsäkringen än djurförsäkringen. Då bryter de sig inte. Och här tänker jag så här, jättehög penetration i Sverige, men i USA så var den extremt låg, men växte då 17% i årstakt. Mm.
Gynnas ni, ni har inte jättestor verksamhet i Sverige, men gynnas ni av utvecklingen att man allt fler skaffar djurförsäkringar? För jag tänker att inte sällan så blir det ju ganska stora pengar när de här behöver hjälp. Nej, men absolut. Det är ju, för det första är det ju positivt för djurägarna och för djuren också naturligtvis. Men även för oss. Och, det är ju någonting som växer mycket i Europa. UK har börjat växa snabbt och även då i USA som du nämnde. Det växer de än från låga baser. Och det är ju en positiv utveckling för oss och någonting vi verkligen välkomnar. Mm. Något som är utmanande för alla mer eller mindre. Det är ju stigande räntor och liksom lite oro för konjunktur. Oh, nu var det tråkigt. Ja, det är alltid jag som råkar bli dysterkvisten också. Men jag är verkligen en dyster människa. Men det finns, riskerar ju kanske att slå lite från två håll. Dels gröpa ur folks plånböcker lite grann, hushållens plånböcker. Blir lite mindre budget att använda. Sen kan det ju också göra att det blir lite dyrare för att finansiera framtida förvärv och sådana saker och kanske bromsa den takten. Hur ser du på den dynamiken där? Nej, men om vi börjar med marknaden då, så det vi ser just nu är att det här är en marknad som fortfarande växer trots inflation och stigande räntor och stor osäkerhet. Vi har tillväxt i den här marknaden. Det är inte riktigt på samma nivåer som det har varit de senaste åren, men det är fortfarande en fin tillväxt i marknaden. Och det är också, om man tittar tillbaka historiskt vad man har sett i den här marknaden under tidigare kriser, finanskrisen till exempel 2007, 2008, 2009, fortfarande fin tillväxt i djurhälsosektorn. Så att det är en marknad som historiskt sett har stått sig ganska väl genom tuffare tider. Så det känner vi oss komfortabla med och att det finns en fin tillväxt där vi står och går idag. När det kommer till förvärvsbiten då, så där har vi kommit ner lite grann i vår skuldsättning. Vi har gjort ett kapitaltillskott i september och oktober och vi har utrymme att göra förvärv framöver. Vi kommer också kunna använda vårt kassaflöde också för det. Kanske plocka upp saker till lite lägre prislappar också när det blir oroligt. Precis, det är vår förhoppning. Ja. Vi har en spännande pipeline och vi har förhoppning att det finns attraktiva priser. Man kan inte säga spännande pipeline här utan att säga B. vad finns det för, hur mycket vågar du tänja på gränsen? Vad kan du säga om en spännande pipeline? Nej, men alltså, det här är en fragmenterad marknad. Ja. Vi har ett väldigt gott rykte i den här marknaden. Man ser Vimian som en ny spännande aktör men fortfarande ett globalt etablerat bolag. Vi är vetenskapsdrivna. Vi har en kultur som många av de här entreprenörerna liksom triggas av. Vi är ingen sitter på några höga hästar. Det är ganska liksom decentraliserat och icke-hierarkiskt. Och det går många av de här duktiga entreprenörerna igång på. Mm. Så att vi har, det finns många fina bolag. Vi är ju inom ortopedi till exempel. Och jobbar vi ju främst i dagsläget med ortopediska implantat och kirurgiska instrument. Men där finns ju andra områden inom medtech. Medtech är ju jättestort om man tittar på humansidan. Så det finns andra områden inom medtech som också är intressanta. Ni sitter inte på höga hästar, men ni hjälper höga hästar. Ja, det är vi båda från Göteborg. Och det var något annat som jag tänker på. Det fanns en trend i Sverige som var ganska spännande fram till att Arkham köptes ut. Sen glömde alla bort det, kanske. 3D-printing. Det här är ju liksom, 3D-printing eller additiv tillverkning. Det här är ju någonting som ni är framme och nosar på. Ja, berätta. Vi har faktiskt precis i år genomfört de första kirurgiska operationerna på en sån här miniatyrhäst i USA och även en hund i USA som har fått de första 3D-printade ortopediska implantaten. Och det gör man för att för vissa patienter och patientgrupper så passar inte de standardpreparaten som finns. Så vi har utvecklat 3D-printade ortopediska implantat och det är ännu i liten skala, men det är någonting som vi tycker är väldigt spännande och det är också viktigt för oss i relationen till kunderna att visa att vi ligger långt fram och jobbar med forskning och utveckling i den här branschen. Mm. Min häst, han ska bli opererad i knäna i karpaltunnlarna som det heter. Är det så, är ni liksom, även i sådana saker, jag förstår att det inte är ni som opererar, men med maskiner runt omkring eller instrument som behövs? Eller någon typ... Vi har en del kirurgiska instrument, ja. men det är ju också intressant att det finns ju väldigt många områden inom liksom, medicintekniska produkter som är intressant att titta på. Och där är vi har ju idag en ledande global position inom ortopediska implantat. Det finns nog ingen som har den här breda produktportföljen som vi har, från enkla skruvar och plattor för att hantera frakturer över till de mest avancerade operationerna du kan göra idag, till exempel byta höftled på hunden. Och där har vi hela liksom, paletten. Men sen finns det ju andra områden som du nämner här som är jätteintressanta för oss att titta mer på och gå vidare med. Är ni lönsamma bottom line?
Vi är. Nu i tredje kvartalet hade vi ganska höga räntekostnader. Men annars så har vi en god lönsamhet i bolaget. Ja. Och intäktsmixen då? Är det mycket upfront-försäljning eller finns det repetitiva intäkter här också? Alltså, vi jobbar med kroniska sjukdomar. Vi är stora på allergi. Där har vi en ledande position. Och där finns det mycket repetitiva intäkter. För allergi är kroniska sjukdomar som behöver behandlas återkommande. Mm. Jag tycker det är så fascinerande att liksom, djur kan vara pollenallergiska precis som vi bland annat. Man tänker inte på. Nej, bara där har vi fått lite ökning av humankapitalet idag. För det är ingenting jag vaknar upp på morgonen och tänker så här, djur måste kunna få pollen. Nej, jo då. Men nu vet vi det. Japp. Maria, tack så hjärtligt för att du kom hit. Tack så mycket. Tusen tack. Går vi vidare med Twittersoffa. Alldeles underbart. Ja, Sandra, vad har hänt här då medan vi har varit borta? Det hoppas jag att vi ska få se. För jag tror att vi har lite bilder från vad som händer hemma i sofforna. Ta oss igenom dem. Du får vara en så härlig berättarröst när de väl dyker upp. Och här till vänster så ser vi. Nu så! Jag ser att det är uppesittarkväll och Nintendo Switch spelades det på samtidigt. Ja, där har du projektorn, Albin. Ser du? Mm. Du täcker hela rummet. Ja, verkligen. Ja, det kan ju vara både förtjusande och förfärligt beroende på vad man tycker. Oj, där är någon som har vunnit en mugg också. Ja. Ser ni det? Estrella. Och jag tror att det här kan vara lite sjukstuga här. Ja, det är sjukstuga. Han ser ut som gipsad arm, va? Estrella betyder stjärna på spanska om jag inte ut och cyklar. Det är korrekt. Mm. Bra, Niklas. Jag vet. Just det. Det är någon som har inte fått låna tvn av sitt barn. Ser ut som en väldigt ung tittare. Man missar inte uppesittarkväll. Även om familjen har tingat stor-tvn, då har man den bärbara datorn. Ja, får man gå på laptop. Oj, här görs det teknisk analys och tittas på uppesittarkväll. Stöd och motstånd än så länge i programmet. Stöd, tackar. Är det en rejäl kaffe? Nej, det är en rejäl balja, kolla sig då. Ett litet tänt ljus. Ja, här är lite VM-feeling samtidigt, tror jag. Korrekt. Fotbolls-VM. Det var sista. Och det var sista. Nej, så det har varit en bra stämning. Mm. Men Sandra, om jag gör så här och så dricker jag upp hälften här. Ja, vad törstig. Nu har jag druckit halva ditt vatten här. Nu är det bara hälften kvar. Ja, det var inte så bra. Vad händer då? Då är det hälften kvar. Ja, jag kommer bli törstig. Vad händer om man tar Omni-ekonomi och prenumererar på det, men så tar man bort halva kostnaden men har kvar hela innehållet? Då vet man att man har fått en väldigt bra Black Friday-deal. Man gör en Albin. En Black Friday på en torsdag. Ja. Kan du inte berätta lite mer? Vad är det är samma vanliga länk vi brukar ha, uppesittarkvall.omni.se, va? Ja, det är uppesittarkvall.omni.se. Och Black Friday börjar ju egentligen imorgon. Men jag tycker att det verkar som att det inte är så kvistligt med det där längre. Ja. Det är lite Black Week. Och nu ser jag att det står 2 månader gratis. Det är däremot helt omgjort nu till 12 månader med halva priset. Men det fina är att det är alltså i 12 månader som man har halva priset. Dock kan man säga upp det när man vill under perioden. Sen är det inte så att om man signar upp så måste man ta 12 månader. Utan det är bara att man har den här rabatten i 12 månader. Men man slutar efter 2 går det bra. Man sen kanske man glömmer justera upp det efter 12 månader. Om man hoppas. Om man har tur. Hoppas att Acke inte hörde det där utan att han glömmer att justera upp det. En glitch i systemet. Ligger man på halva pris i livet ut? Ja, exakt. Det hade varit något. Va? Nu blir de arg på mig. Från kontrollrummet. Förbannat vad han munläder på när han går. Vi fick en liten fråga här om det här uttrycket som ni var inne på lite grann. Det är från Aktienoob som skriver att humanization of pets, alltså medicin och operationer och sånt, är såklart bra. Men för mig är uttrycket mest negativt. Mm. Djur är ju inte människor. Jag håller lite med om det. Ska de ha skor och mössor? Ska de sova i sängen? Jag är nog inte rätt person att svara på det. Men jag kan säga att i Sydkorea så har man gått från att käka katter för några år sedan till att säga att nu är man kattens butler. Alltså, så här, det är de som sätter reglerna hemma. De är värre än barnen. Nästan. Vi kommer ihåg att en utsvävad kvart här så hade jag ju spaningar från Swedencare från deras årsredovisning. Och det var massa såna spännande kuriosa.
Alltså jag menar, vi sätter ju namn på robotgräsklipparen. Där sätter vi ribban. Ja. Vi har namn på vår robotgräsklippare. Ja, jag säger det. Den heter Biten. Ja. För Hammarbys materialförvaltare heter Biten. Och han är ju lite som vår materialförvaltare på landet. Att han ser till att vi har färskt gräs där. Ja. Mm. Ja, och jag menar, det är ju också så att jag menar, många får bättre ställt. Man har råd att ha ett husdjur. Det kanske är så att man inte skaffar lika många barn, utan man skaffar ett husdjur kanske där istället. En gång i tiden i exempelvis i USA, jag menar, då bodde hundarna ute på gården i hund... Vad säger man? Hund... Ja, så man hade en liten hundkoja, en liten hundbur. Ja, men det har ju alla sett Pluto. Ja. Och nu har de flyttat in, och det här har gått väldigt, väldigt fort. Och det är en trend som, oavsett om man tycker att det är rätt eller fel, så kan man kapitalisera på den. Ja. Och kan vi lämna det där då? Och så ska vi gå vidare med... För vi har fått lite fler frågor också. Det är bland annat 75 punkter som funderar på hur tror ni att den höjda ISK-skatten kommer att påverka svenskarnas sparande? Jag vet att du har tittat lite på det här, Niklas. Eller i alla fall tänkt till lite kring ISK-konto, aktiedepå, nu när vi ser att statslåneräntan går upp. Och då går ju också automatiskt skatten på, alltså schablonbeskattningen på ISK går ju då automatiskt upp. Ja, men så är det ju. Och den här sätts ju per sista november varje år. Och nu, om en vecka så har vi passerat sista november, så där har vi satt den här idag då. Och statslåneräntan sattes ju på 1,94%. Och statslåneräntan, den sätts ju ut efter liksom statlig upplåning, statsobligationer med minst 5 års löptid kvar då, så att säga. Mm. Så det är ju klart att när inflationen är hög, Riksbanken trycker på bromsen, räntorna stiger, då stiger långräntorna, då stiger statslåneräntan och då stiger också beskattningen på ISK, och så faller börsen ofta när räntorna stiger. Och sen har man ju ett påslag också på 1%. Man satte på 0,75 2016 och 0,25 till 2018 och sa att det var 2 påsar ostbågar. Och därför ligger vi på 2,94 idag då i schablonränta, vilket innebär att skatten blir 0,882%, vilket innebär att det blir 882 kronor per 100 000 kontovärde, eller 8820 per miljon. Och det här är den högsta skatten vi har haft på ISK sedan det infördes. Och vi kan ju också säga att man har haft en golvnivå på lägst 1,25%. Och hade vi haft den under hela tiden så hade ju den verkligen tjänat sitt syfte. Därför att skatten på ISK har varit lägre än golvnivån som vi har idag under 8 av 11 år. Den har tjänat sitt syfte, men nu kan man ju också tycka... Vi har gått från en period med låg inflation, låga räntor och stigande börs till hög inflation, stigande räntor och sjunkande börs. Nu är det läge att rulla tillbaka försämringen och införa ett räntetak så att man får en räntekorridor så att det blir en fin visibilitet för spararna. Och det är också så här att man ska kunna veta med lite sikt ungefär vad det blir. Det ska inte bli för låg skatt, det ska inte bli för hög skatt. Det ska finnas en god visibilitet. Och en gång i tiden när farbror började spara, då fanns ju inte ISK. Utan då var det kapitalförsäkringen, då låg ju beskattningen också så här att det var... föregående års genomsnittliga statslåneränta man baserade på, inte per sista november. Och just nu så ligger den på 1,41%, inte 1,94%, vilket innebär att den genomsnittliga statslåneräntan i år är 27% lägre än statslåneräntan per sista november. Mm. Vilket också är lite intressant. Jag ska avsluta med att säga, ska man nu ta ut sina pengar och lägga dem på depå med traditionell beskattning? Exakt. Jag vill inte göra det. Det är för, varför ska jag betala in löpande skatt? Jag tror att det är det som många liksom funderar på. Okej, nu blir det lite sämre villkor, men betyder det att det är bättre villkor någon annanstans? Betyder det att jag borde agera på det? Ja, alltså, så här, för vissa, ja. Och det är värt att göra sin hemläxa här. Och det kommer inte jag ha tid att sväva ut kring det här. Men... För de allra flesta kanske vi kan säga. För de allra flesta. För att ta ut pengarna nu, sätta dem på en depå med traditionell beskattning och missa återhämtning på börsen som kommer. Vi vet inte när, men den kommer. Den har ju stuckat lite grann. Jag vill inte få återhämtningen på börsen med traditionell beskattning. Nej. Då kommer Skatteverket säga att du har tjänat massa pengar. Och säga, nej, jag har återhämtat fallet. De bara, nej, du har tjänat massa pengar. Det vill inte jag. Vill du? Nej, men det är, vad är det? 3% eller mer kommer du behöva i årlig avkastning ungefär för att det ska... Jag säger 2,94 och sen så vill du ha lite marginal på det. Så säg kanske 4, gärna 5. Och om du investerar i aktier... Alltså 5 behöver du ha för att... Ja, men så att tittarna hänger med här nu. 2,94 är liksom hård gräns som Albin nu är in på. Ja, så vill man ha lite marginal. Ja, men sysslar du med aktier så vill du ha mer än så. Får jag säga världens kortaste sak? Ja, det får du. Okej, för jag tror jag sa det förra gången också. Men är det så att du investerar i på börsen 1990 fram till idag så har du fått 7% i avkastning, vilket är fantastiskt, för man säger 7% och börsen ger aldrig 7%, den ger 7,6492 en gång. Men 7% i snitt, x utdelning, och då trots IT-kraschen 73%, trots finanskrisen 58%, har du fått 7% om året. Satte du in pengarna under huvudkudden istället så har du tappat 45% av köpkraften, vilket innebär att 1818 kronor idag, eller 1000 kronor då motsvarar 1818 kronor idag. Så
investerade på börsen, varit med om de två värsta kriserna i modern tid, IT-krasch, finanskris, det var blodet rann på gatorna, du ville spy åt aktiemarknaden och du fått 7% om året, satt under huvudkudden och du tappade halva köpkraften. Mm. Var långsiktig och man måste tänka långsiktigt på ISK. Det var inte Hörs världens vi? Kortaste sak. Nej, okej då. Och vi har några frågor till, men jag tror att vi ska bryta där för att jag vet att vi har en jättespännande gäst på gång. Ja, det har vi. Men en kortis ska ni få. Det är att det ligger en muggtävling ute. Det här var en just kortis det. På riktigt. Ja. Det ligger en muggtävling ute på Twitter. Så gå in på om ni är ekonomist Twitter och bara retweeta. Det är inte svårare än så att vara med. Jag vet en som vill vara med i tävlingen. Jag försökte, och det är faktiskt tanken som räknas. Jag försökte vara kort. Ja, det är sant. Det var tanken som räknas. Ja, hörni, nu är det dags att gå vidare i programmet. Det är klart att de måste kunna fixa en mugg till dig. Välkommen till programmet, Hanna Wachter. Du har vunnit jackpot, storvinsten. Ja, jag fixar det. Du är inte bara vd på Fat Capital, du är också muggvinnare. Yes. Härligt. Nej, men det måste de ju kunna fixa, du får ju säga det när du är klar sen. Och ska det får bli, ja, jag hoppas det. Det får bli ditt gage. Ja, men det hade varit jättekul. Ja. Jaha, i vilken ände ska vi börja? Ni är ju, precis som bolaget som var här innan, hyggligt nya på börsen. Inte jättenya, men ändå sådär. Absolut. Ett av de yngre, kan man säga. Hur har första tiden varit? Alltså, omvälvande och lärorik. Ganska kul och ganska utmanande. Men, ja, men man har ju lärt sig mer på det här året än vad man har lärt sig på sina 30 första år i livet. Så att, nej, men det har varit skitkul och lärorikt. Vad är det, innan du blev börs-vd, vad är liksom största överraskningen på vad jobbet innebär? Eller vad är det som har liksom varit mest annorlunda mot vad du tippat innan du blev det? Ja, alltså, om jag ska vara ärlig så kanske man hade trott att och det kan låta oödmjukt, för det är klart att man förstår att vara ett börsbolag. Exakt. Ja. Nej, men att ett börsbolag kommer med väldigt mycket administration. Alltså, det spelar ingen roll om du är ett bolag på 300 miljoner eller på 3 miljarder om du är på First North. Alltså, du måste förhålla dig till regler, och det är klart att vi är måna om det. Men det är ganska mycket administration, och jag har ju varit, nu är vi två, så jag har dubblat teamet här nyligen, men jag har ju varit själv en del, och det var ganska, det ska jag säga, ganska utmanande i många frågor, och det är väl det jag har lärt mig om mig själv, alltså, om mig själv, att enmans liksom bolag, det är ganska svårt bara det. Inte så rolig julfest. Nej, men det är också typ så här, nej, jag håller med, det var inte så kul liksom. Nej, men det är nog det administrativa som kommer med att vara ett börsbolag. Det har tagit ganska mycket tid, skulle jag säga. Mm. Kanske tid från sånt du egentligen vill göra, skulle jag säga. Ja, och att man känner sig fruktansvärd när man inser så här, framförallt det går ju lite vågor, men vi får in så himla mycket mejl och frågor och idéer från entreprenörer eller, alltså, och det är svårt att hantera ibland massan liksom, på ett så här seriöst sätt, för man vill ju svara varje aktieägare eller varje entreprenör, men för att göra det på ett seriöst sätt så måste man läsa igenom deras pitchar och liksom, så det tar sin lilla tid. Vid den tiden när ni kom in på börsen, då var det ju ganska mycket medvind i ekonomin generellt, var ganska bra tider, tech var inne liksom så där. Och sen så vände det. Nu är det iskallt. Ja, men det blev ju liksom motvind. Ja. Det går ni kan ju inte ändra åt vilket håll vinden blåser. Ni kan ju bara spela bollen där den ligger, men ändå, det är ju liksom på något sätt helt andra tider. Men känner du, och alla vet ju det här nu. Mm. Så vi behöver inte avhandla det så mycket mer så, men känner du att det börjar stabilisera sig lite sista tiden, för börsen har ju vaknat till liv lite grann och så där. Alltså, jag gillade det du sa, Niklas, även om jag knappt hörde. Nej, men vi har väl hela tiden, alltså jag skulle säga även det, när vi gick till börsen och det var liksom allting med Flat och andra techbolag eller investmentbolag, allting som hade någon techkomponent var ju liksom extremt poppis, och så går det liksom och vänder. Vi bara inte, som du sa, alla vet det. Men jag skulle säga att vi har egentligen i vår filosofi och i våran strategi liksom inte riktigt. Vi är ju såklart ödmjuka för det som händer. Vi tänker långsiktigt, och jag tror att
vi ser att det är tuffare nu. Det är väl det som har förändrats. Och sen är ju börsen har ju alltid haft en historia att vara liksom i framkant och liksom räkna ut eller försöka räkna ut hur illa ekonomin faktiskt kommer att slå. Och nu det som jag tycker är utmanande idag och senaste månaderna, det har väl varit att det har varit så otroligt mycket frågetecken och osäkerheter som fortfarande inte riktigt är helt klara. Så att börsen är en sak och jag är inte riktigt insatt. Jag är klart att jag har koll på våran Flat Capital-aktie. Men jag tror att vi tittar på våra bolag och vi tittar ju på liksom nya investeringar och kollar liksom på marknaden. Så. För vi tycker ju fortfarande att den är spännande och kommer alltid att göra. Men där är det liksom, det kommer ju komma väldigt mycket möjligheter. Men plötsligt så är det ju, det är svårare att värdera. Även om värderingarna historiskt, vilket jag gissar att ni har pratat om tidigare, har varit väldigt, väldigt höga och det kanske är en sund grej att det faktiskt kommer ner, så tror jag inte att det riktigt har stabiliserat sig i den onoterade marknaden. För det finns fortfarande ganska mycket frågetecken och det är ganska svårt att lägga prognoser i ett sånt här klimat. Mm. Ja, för jag tänker, marknaden har ju varit otroligt räntedriven. Mm. Och nu har vi också sett att marknaden börjar ta höjd för det. Man börjar räkna med runt 5% i USA. Du kan inte få den effekten en gång till. Kan du, man höjde räntan till 20% i början på 80-talet. Men så, rimligtvis så har vi tagit en stor del av det här. Och vi har sett amerikanska tioåringen gå från 4,33 ner till 3,77 senast jag kollade. Nu har jag inte kollat idag förvisso. Men där har man också sett att det här har gett syre till mera, till riskviljan, till tillväxt, till tech. Och det här jag tänker också, har ni märkt någon effekt alls? Nu har vi varit in på det, men senaste tiden när generellt marknaden kanske börjar bli lite mer nyfikna på techsektorn. Och mycket har ju pulveriserats. Ja, jo, det jag tror, för jag hade förmånen att träffa Per-Jörgen Persson på Norson för några veckor sedan. Och han har ju väldigt klok och lång erfarenhet, så att det var ett kul möte och han sa någonting som jag faktiskt delar uppfattning om och definitivt tror att han har rätt i. Det är väl det att, och det ser vi nu, det är att det är extremt tidigare så kanske nästan, nu vill jag inte vara fräck mot entreprenörer som startar bolag för de ska ha en eloge bara därför. Men de bolag, om jag får vara lite fräck och säga, som inte tickar alla boxar och som inte har med sig kapitalstarka ägare, de har ju ganska mycket svårare idag att ta in kapital. Men det är supersvårt. Och sen har du de här casen som är helt fantastiska. Affärsmodellerna liksom flyger, de utmanar en marknad som växer, teamet är fantastiskt, starka ägare som tror på dem och så här. Eftersom det fortfarande finns väldigt mycket kapital ändå. Det är väldigt många som har rest fonder, alltså venture capital-fonder och andra typer av kapital som ska gå in i de här typerna av bolag. Så tror jag att man hellre har varit benägen att gå på de som känns lite säkrare men kanske fortfarande ganska dyra än de här liksom betydligt lägre värderade bolag men som kanske inte tickar alla boxar. Och där upplever jag att det blir någon slags polarisering kanske. Och de bolagen som tickar alla boxar, där ska ju värderingarna också ner. Men jag tror att den effekten, och det kan ju bli så, vilket jag tyvärr tror kommer hända, att det rensas ut ganska mycket bolag och nystartade bolag eller bolag som har kommit en bit men kanske inte riktigt hittat hur de ska tjäna pengar på sin affärsmodell eller produkt eller tjänst. De har det väldigt tufft. Men pengarna ska ju placeras som du säger. Mm. Står de på sidlinjen nu och väntar eller är det liksom så att ni trängs där ute bland bolagen som är intressanta? Som är, för jag antar att det är ett ABC-lag, det är säkert upp till ett Ö-lag till och med. Mm. Men de som tickar alla boxar, armbågas ni om kapitalet eller är det ganska permafrost? Det har ju varit relativt min uppfattning. Alltså vi har ju framförallt kanske globala investeringar genom vårt nätverk. Mm. Där vi tittar väldigt mycket på vad de största, liksom mest erkända venture capital-aktörerna gör. Och där har man väl sett att investeringstakten och även volymen, den har ju varit lägre. Sen har det varit ganska mycket stora dealer som ändå har gjorts. Men takten är lägre. Och nu tror jag att det kommer att förändras. För det som har varit anledningen till varför man inte har liksom satt liksom sitt kapital i arbete, det tror jag har varit mest på grund av att man vill få förståelse för
hur illa kan inflationen slå, hur kan räntorna, man har liksom inte riktigt förstått var det ska landa. Alltså det är ju en global fråga faktiskt. Och sen finns det liksom geopolitiska liksom frågetecken som fortfarande är ganska mycket upp i luften med Ukraina, Ryssland, Taiwan. Det finns ganska mycket läskigt runt omkring. Och när man börjar få förståelse för framförallt de här makroekonomiska aspekterna, som jag tycker mig liksom ändå känna, du var inne på att nu har börsen tagit en stor del, kanske. Kanske finns nedsida kvar, I don't know. Mm. Men liksom, vi kanske, en stor del har ju förmodligen och förhoppningsvis tagits. Mm. Så jag tror man kommer att börja se de här venture capital-fonderna och andra aktörer, typ som Flat, att ta positioner i bolag och att det kommer att bli fler transaktioner i närtid och början på nästa år. Men hur mycket torrt krut har ni? Ja, alltså, procentuellt så har vi drygt 20% eller drygt 80 miljoner. Och det är ju helt okej. Okay. Får jag säga. Så är det. Ja, men det är en skön liksom, tidpunkt att inte sitta med någon jätteskuld som måste hanteras. Nej, alltså... Nej men det är nog en bra grej att inte ha. Ja. Säger hon och ler. Ja. Och kanske framförallt lite i ert fall, för någonting som jag har pratat lite med dig förut om, att många liksom, investmentbolag eller bolag som av något annat skäl förvärvar andra bolag förvärvar ju ofta vidare eller köper nya bolag eller fyller på i sina bolag med deras kassaflöde. Mm. Men ni har ju en övervikt av bolag som inte genererar något kassaflöde tillbaka till er. Ja. Så det blir på något sätt nästan lite extra viktigt, för det kan ju behöva bli att ni behöver fylla på i dem snarare än att de kan fylla på i er. Liksom. Nej, men så är det. Ja. Och det är någonting som vi på sikt, alltså vi bygger det, Flat ska ju liksom finnas i 100 år. Så att vi har ju börjat på vårt sätt. Men det är klart att vi utesluter ju inte att i framtiden så kanske vi har något bolag som delar ut pengar. Mm. Och tills dess så kanske vi vid något tillfälle får ta in mer kapital, eller så har vi den kassan vi har. Vi får se. Men det här är ju väldigt magiskt. Jag menar Klarna. Om Klarna skulle börja ge utdelning i framtiden, det skulle vara ett väldigt trevligt kassaflöde in. Alltså jag kan tänka mig... Jag vet inte vad du säger, men det är ju ganska trevligt med en liten kassako i portföljen som genererar lite flöden så att man kan gå in och investera i exempelvis ett Figma, och där har Albin en fråga. Ser jag på. Ja, men det, mitt i liksom allt techmörkret som var och liksom, allt var jättejobbigt och allt går emot den på något sätt, så kom det ju ändå den där affären där Adobe kom och plockade upp Figma. Dels kan jag tänka mig att det måste ha varit skönt, men visar inte också lite grann att kvalitet kommer alltid vara eftertraktat även när det blåser liksom. Ja, alltså initialt så jag tror att när vi resonerar om det på Flat och i styrelsen lite så här, så är det klart att det är kul att kunna visa på att vi har gjort en snabb och bra deal. Men när jag ska liksom, det första som slog mig när nyheten kom, det var att jag tror att Adobe inte hade något annat val, om jag ska vara helt ärlig, för att det var liksom självklart att Figma höll på att liksom köra över dem. Mina designers älskar Figma. De var tokförbannade över affären. De vill inte vara i... Det här är liksom min take på det är ändå så här. Det är jättekul. Vi är små aktieägare, så vi är ju liksom självklart för en sån här affär, och för oss är det kul såklart. Det är en god nyhet. Men långsiktigt så var jag lite så här, Figma hade ju blivit så fantastiskt om vi hade kunnat sitta på den i 10 år. Så att, men förhoppningsvis, och det har man ju ändå, det tror jag liksom att Adobe... Nu kommer ju Figma bli en väldigt, väldigt viktig tillgång för Adobe. Och förhoppningsvis så kan Figma-gänget utbilda dem på Adobe om hur man ska utveckla produkter. Jo, och det här är så himla intressant. Från när man alltid har gjort på ett spår, man är världsledande som vad Adobe är, och så kommer här kollaborativa miljöerna och ett nytt arbetssätt för designers, och bara springer om Goliat. Eller inte, de kanske inte kamperar mot varandra. Ja, men kanske lite David och Goliat. Och sen köper man upp det. Men alltså, hur man som en mindre aktör bara kan springa rakt förbi. Men sen kommer storkapitalet och inser, herregud, vi håller på att bli omsprungna. Vi måste köpa. Du sa, de hade ingen val, sa du. Nej, det här är ju min enkla analys. Mm. Och sen så tillbaka till din poäng, kanske det här med att kvalitet alltid vinner. Och sen så, jag tror det är skillnad, om man ska vara helt ärlig, på kortsiktigt det där. Stor skillnad på en bra investering och ett bra bolag. Det finns bra bolag, men så kommer man in på fel lägen, och då är det en dålig investering tills att det vänder. Alltså, och jag tror att med vårt perspektiv, vi har ju långsiktigt perspektiv, och framförallt så är det så att väljer man kvalitet så tror jag och hoppas att det liksom lönar sig.
Men jag tror framförallt, och vi har gjort, jag tror att vi har gjort bra investeringar på sikt. Vi får se. Det får tiden utvisa, men det känns ganska lovande. Och så tror jag att det kommer att finnas ganska mycket bra möjligheter att komma in i de här typerna av bolag på lägre nivåer nästkommande år kanske. Mm. Ja, för det är det jag tänker. Alltså, du vet, jag brukar säga till många som har ont i magen som är lite yngre på börsen och kanske inte har varit med om nedgångar att det vi ser nu är ju en, eller har ju varit en förmögenhetstransferering från äldre som har varit i marknaden länge till yngre med tiden på sin sida. Ja. Tiden på sin sida med tid och avkastning. Det blir lite grann samma sak för er med tanke på att ni ändå är ett relativt ungt bolag, mindre spelare och att vi har sett många bolag pulveriseras i branschen. Ja. Och det här får kanske faktiskt, när vi tittar tillbaka om 10, 15, 20 år har varit nettopositivt för er. Jag tror att vi kommer göra, alltså så här, vi bygger ju det här bolaget med väldigt långt perspektiv, så att jag tror att det kommer att bli väldigt bra, och jag är inte med liksom stor ödmjukhet för att det är ett liksom trubbigt läge nu, så tror jag ändå att det kommer att bli bra om man har möjlighet att vara långsiktig. Så att ja, jag tror att det här, sen så vet inte jag, det är också fruktansvärt att uttala sig på de här typen av sätt, men jag tittar på många bolag idag som har växt fantastiskt och har en fantastisk produkt, lönsam affärsmodell och så här. Jag tror, och all respekt för att det handlar ju ofta också om att det är riktiga människor som får lämna de här bolagen i såna här tider och så här. Så att, men för bolagen på lång sikt så är det inte säkert att liksom den här typen av inbromsning när man verkligen får fokusera är negativ långsiktigt för de här bolagen som vi sitter på. Det kan vara så. Man utvecklas lite av press på något sätt. Ja, man tvingas ju under press och verkligen fokusera. Och även om jag är säker på att våra bolag har gjort det så har allting gått väldigt fort. Innan vi släpper dig så ett bolag som återkommer, för vi kör alltid, vi tittar på vad följarna läsarna om ni följer mest av allt. Oj, och ett bolag som alltid återkommer månad efter månad, det är Klarna. Mm. Och det är ju ändå ert största innehav. Nej. Du ser, jag är helt upplöst. Nej, men det var så här ett av, de större när ni noterades. Det var ett av de större när vi noterade, och sen så gjorde Klarna en runda i juli i år när de skrev ner sin värdering, vilket innebär att det har vi naturligtvis reflekterat i våran värdering. Då kan jag skylla på det då. Du kan skylla på det. Det är helt okej. Ja. Det är helt okej. Ja. Men det, liksom... men det är absolut ett stort innehav för oss idag. Ja. Och det händer ju mycket där. Liksom. Tvingas fokusera, sägs upp folk. Liksom. Det är på tal om det du precis nämnde. Mm. Jag förstår att du kanske inte har... Och ni är ju inte en av de största ägarna, så absolut, du har inte så mycket mer insyn än vad jag har. Men ändå som en av investerarna... Vi vill ändå breaking news. Ja, men vad är din reflektion över läget nu som investerare och delägare? Jag tror att de tajmade och... jag tror att de tajmade... De behövde ta in kapital och lyckades göra det i ett väldigt, väldigt tufft klimat och ganska stora volymer ändå. Det ska man ha respekt för, vilket gynnar bolaget på lång sikt. Och Klarna är ju ett bolag som har en lönsam affärsmodell men som har satsat väldigt mycket på tillväxt och nu behöver liksom ställa om. Och det kostar pengar och det tar tid. Sen är det så här... Där har du väl ett exempel. Nu är jag partisk lite grann eftersom vår huvudägare är vd och grundare eller medgrundare på Klarna. Men jag tror att min take är väl ändå att det finns ett extremt starkt commitment och ett extremt stark vilja om att visa att det här går att vända eller det här går att leverera på den här nya grejen. Så att jag är inte långsiktigt så tror jag att det kan bli riktigt bra. Så mycket kan jag väl säga. Mm. Och jag har hört någon så här finansgrön om att ett bolag får aldrig sitt riktiga erkännande förrän de har tagit sig igenom en riktigt jobbig lågkonjunktur. Nej, då kan man säga det, för då har man den fjärden i hatten. Ja, men, alltså, nu ska vi inte, det tycker jag egentligen Sebastian ska prata om själv, så ni får bjuda hit Sebastian. Ja. Men jag, alltså, bara min snabba reflektion är att Klarna är ju inte ett bolag som har startat så här de senaste 3-4 åren och liksom har varit helt i det liksom blinda och kört. Liksom, utan de har ändå varit med i ett par år och varit med om kriser. Sen får vi se vad det här är för kris och vad man kallar den och hur djup den blir. Och den kanske är helt annorlunda. Det blir det nog. Men de har ju ändå varit med för så.
Kul. Mm. Tack så mycket för att du kom hit. Ja, men jag är jätteglad. Får jag, vann jag en mugg? Eller? Ja, det här är så fint. Jag fick faktiskt veta här att det är en mugg som väntar här utanför. Väldigt glad. Tack för att du kom hit. Tack snälla. Hej. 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 Skönt att vi kunde lösa en mugg. Men verkligen, det är klart att Hanna ska ha en mugg. Ja. Vad har hänt på Twitter under tiden då? Har de också pratat om muggar kanske? Nej, nej. Inte så jättemycket de faktiskt. De retweetar sig till vinsten istället. Ja, men exakt, och det är några som har visat upp sina fina muggar såklart. Jag ska också vara med i tävlingen, jag måste retweeta här. Dags för dig. Ja, så kan du, då tar jag en fråga till fråga? Niklas så länge. Ja. Du var lite inne på det i början av programmet. Men vi har fått en fråga på just det här att det pratas väldigt mycket om deppen just nu. Mm. Men går liksom allting i Stockholm dåligt just nu? Du som har alla börskurser i huvudet samtidigt. Eller vad är det som faktiskt kanske inte har sett så himla deppigt ut? Om vi ska leta efter lite... Vi ska leta efter lite ljus i mörkret. Nej, men alltså, det är klart att det har ju varit jobbigt i år. Som jag sa, OMXS30 var ner 27,76, breda börsen var ner 33. Men nu har vi ju sett en rejält snabb uppstuds. Alltså, vi är kanske någonstans 12% ner på OMXS30 sedan årsskiftet. Och sett väldigt många aktier pinna på ganska rejält. Och det var det jag menar med OMXS30, att det är ganska många aktier som faktiskt är på grön kvist i år. Om man räknar med återinvesterade utdelning. Så klart, Swedish Match, det är ju... Kanske självklart att de var faktiskt på plus innan budet från Philip Morris kom in på 106 och sen 109 och så 116 och så skrattade de och sa kronan är så svag. Vi har någon deadline där va? Imorgon om jag inte minns fel. Ja, den har jag inte i huvudet så den Nej. Vet du säkert bättre Nej. Än mig. Men vi såg också Elliott Capital kasta in handduken trots att de hade en korn på 10,5%. Mm. Vilket de säkert inte hade behövt göra men jag tror att de tjänade 150 miljoner dollar eller något sånt där på den där. Så det har varit bra i slutändan ändå. Sen har vi ju bankerna som... Jag lovar att jag ska kolla det till nästa Twitter-soffa. Ja, gör det. Ja. Och bankerna de har ju också gynnats av det stigande ränteklimatet. De har ju missgynnats under den här perioden när vi har haft negativa räntor. Det har varit tufft för dem. Sådär. Sen har vi ju... Bank har gått extremt bra. Mm. Lite kul. Faktiskt det, så har de ju inte bara gått bra sen börsen vände. Utan om du tittar på den svenska banksektorn på börsen... Tänker jag framförallt storbank då. Förlåt Niklas. För jag vet att du gillar en viss grön nischbank. Men om du tittar på storbank... De har klarat sig bra hela året. Mm. Mer eller mindre, visst. Det har inte varit någon klang och jubel. Men jag kollade, Swedbank var mer eller mindre flat på helåret. Handelsbanken var upp på helåret. Och det var inte bara någon så här stor krok på slutet. Utan de har haft bra, stabilt år. Ja, men då ska jag säga så här. Minnet är bra men kort. Kommer någon av er ihåg vad ni hade för... Jag tycker bara det här var så spännande dynamik nu. Ska du bli pessimist nu? Ska bli optimist? Nej, men jag kan säga så här. Är det någon av er som kommer ihåg avkastningen i er portfolio i fjol? Nej. Nej, faktiskt inte heller. Det är inte ens ett år sedan. Kom igen nu. Det här var min poäng. Nej, man gör inte det. Nej. Minnet är bra men kort. Och det jag vill säga här... Jag minns att det absolut inte var så otrevligt som det är i år. Nej, det var inte otrevligt. OMX30 var upp 29, breda börsen 39. Men SEB... 12%. Nej, du gjorde mer. Ja. SEB och Nordea båda var upp över 70%. Ja. Alltså, det här är storbanken vi pratar om. Det var rally i fjol. Trots det så sjönk varannan aktie. Men det var ett rejält rally och inte minst när det kommer till bank. Så att det har ju varit rejält med fart under galoscherna. Och sen så tänker jag mig också att någonting som kan vara väldigt intressant att titta på nu. Det är ju allt som är ratat. Det är klart, nu ska man titta på fastigheter. Mm. Och jag menar, det såg vi ju också nu på morgonen. Så här, vart det inte sämre än så här? Man kanske hade oroat sig för ännu högre räntor. Kanske 100 punkter och kanske också... mera negativt omgärdat runt omkring. Man kanske förväntade sig mer dynga. Mm. Och sen så såg vi en lättnadens suck. Och kanske inte heller så... även då lite gröna bolag. Jag tänker nu när det har varit så himla mycket snack om energi och olja och vi ska ha billig bensin. Och... Det är en jätteintressant trend. För att här har vi, liksom, vi har en sekulär tillväxt, alltså en tillväxt oavsett hur ekonomierna går. Dessutom så har vi kniven mot strupen när det kommer till energisituationen i Europa och i världen. Men också... Vi hade ju ett jättestort klimat. Toppmöte när man stötte och blötte de här frågorna. Och sist men inte minst ska jag säga att man också kan titta på lite så här consumer discretionary, alltså att man tittar på sällanköp. Därför att tittar vi på globala förvaltare, så vad är de underviktiga för någonting? Ja, ingen tar i sällanköp med tång. Nej. Och då är det så här, men vi går in i tuffare tider, det kommer vara tuffare för de här sektorerna. Absolut.
Men samtidigt, kolla hur kurserna har gått då. Jag tänkte säga det, det ligger ju redan i kurserna att vi går in i tuffare tider. Mm. Det var faktiskt en fråga från Dennis. Nu får vi se om ni kan, den kanske är lite klurig så att svara rakt av på, men ni kanske ändå har någon fundering kring det. Han frågar om ni tror att börsen redan har prisat in en del av, och då säger han då, de förväntade dåliga siffrorna. Då tror jag att han tänker på makroekonomi främst, som kommer komma här under sista kvartalet. Om ni tror att det helt enkelt är redan lite inprisat eller ska det ner ännu mer? Och han skriver också då efter rapportsäsongen. Så jag tror han funderar lite med liksom, vilken känsla går ni ut från rapportsäsongen? Ja, men rapportsäsongen var ju ganska stabil. Och vi ser ju att effekterna av liksom åtstramningen fortfarande inte syns på ekonomin. Det jag tror det är att börsen har redan tagit höjd för ganska mycket. Dessutom tycker jag att börsen har blivit lite smartare än alltså så här, när jag började med börsen förra veckan, nej men för 10 år sedan, så tyckte jag generellt att när det blev oroligt kunde den handla ner allting över ett bräde. Och det gör den kanske ofta i en tidig reaktion, men den blev bättre på att sortera ut under covid-kraschen. Ja, första veckan eller 2 veckorna, då small allt. Men sen började den ganska snabbt klia sig i huvudet. Nej, vänta nu, vi kanske kommer använda Zoom nu när det är sådana tider. Men däremot att flyga, nej, det kommer vi inte göra. Alltså, den var ganska snabb på att justera det där. Och jag tycker att det är lite samma nu. Så i början av året, ja, men typ allt gick ner. Sen så någonstans efter ett tag så började den klia sig i huvudet. Nej, men vänta nu. Det är ju nu när konsumenter får mindre pengar, det är ju liksom sällanköp, det ska vi handla ner. Men Sandvik och Volvo och tung industri, det verkar ju ticka på som vanligt. Varför ska vi handla ner det? Något enormt. Men utifrån det, och det är någonstans där det är inprisat. Det som blir intressant att följa tycker jag nu, det är arbetslösheten. För än så länge är den väldigt stabil, men skulle vi börja se liksom att den börjar sticka och börjar sticka väldigt fort, då kan det sprida sig till mer än bara liksom sällanköp. För då kan det helt plötsligt börja bli svårt för folk att betala sina åtaganden. För det är en grej att det blir lite högre kostnader varje månad, men en annan grej när hela inkomsten försvinner. Och lite sådär. Så att det är någonting som jag tror inte det är inprisat att vi skulle få någon så här superarbetslöshet, lågkonjunktur, hög arbetslöshet. Och det hoppas vi att vi slipper. Ja, och det är väl det som är det viktiga också, just det här. Men ja, det blir lite dyrare för hushållen nu, absolut. Och vi kommer ta oss igenom det här, så är det. Men just det, om man blir av med jobbet, då blir det ganska mörkt. Men så länge vi... Det blir ett helt nytt läge, som du var inne på. Ja, men det blir verkligen ett helt nytt läge. Men sen vill jag också säga det här med att riskspridning är inte av ondo, det är av godo. Och vi har ju sett bolag som har trendat och så här, heta nya idéer, som man tycker att det här är spännande. Men just innan bolag har bevisat sig, ta en position som är mer av en krydda. Och det jag tänker på här, det är dels Zoom. Det gick rakt upp i himlen under pandemin och sen rakt ner genom källaren. Och Zoom, då kan man ju tänka sig att ja, det finns ju Google Meet och det är Alphabet. Och det finns Microsoft Teams, det är Microsoft. Även om man tycker att Zoom är bättre. Jag kan tycka att Zoom kanske är bättre. Det finns en rad andra också. Det kommer hur många som helst. Men det finns några stycken som är stora. Och det är det att Zoom är ju en one-trick pony. Och det kan gå hur bra som helst för dem härifrån och framåt. Absolut. Men just det här att risken när det blir en total scenförändring, då är det ganska gullimulligt att få en exponering mot Microsoft Teams som är en del av en större helhet. De har ju liksom hela PC-industrin, de har liksom Azure och molnverksamheten, de har Xbox. Och de har ett antal olika tunnor. Zoom är ner 94-95%. På tal om att börsen är smart. Eller liksom ändå ganska duktig på att sålla ut. Ja. Nu när vi vill ut och träffa folk igen, och folk har insett att vänta nu, man kan faktiskt inte ta alla möten över Zoom. Vissa, ibland behöver man träffas på riktigt. Ja, 94 var väl att ta i då, kanske. Men ändå, att den sorterar ut. Jag tycker att det liksom... Och vet du vad som mer än är så mycket? Nej. Beyond Meat, kommer ni ihåg? Ja. Vet ni vad som mer än är så mycket? Oatly. Ja, alltså, det är ju många så här, just det, tycker man att någonting är spännande, ta en liten stick, bygg en position över tid, se hur bolaget utvecklas. Och det här tror jag är en ganska nyttig erfarenhet, men det jag menade med Zoom, det är att du kunde få den exponeringen i andra bolag också. Det kanske inte kändes lika sexigt, men där du hade fler ben att stå på. Och sen så kan man ha Zoom om man vill, men en liten krydda och sen bygga över tid. Så tänker jag i alla fall. Det är en lärdom. Jag håller med, just det där one trick ponies. Du kan bredda. Och det är inte mina att dissa dem. Nej, på något sätt. Jag tycker de är bra som kund. Ja, men du får ju lite samma option i Microsoft med Teams, men en större bredd. Det är lite skönare också som investerare om man vill ha
lite mer riskspridning, sova lite bättre om natten. Jag håller, men vad bra. Och som du ändå var inne på, att man kan ju fortfarande ha dem för det, men kanske inte gå in med för mycket, helt enkelt. Ska vi ta och titta lite också på vad som har varit spännande för våra läsare på Omni Ekonomi som vi stod här sist. Vi ska se om vi kan få upp de mest följda ämnena just nu. Ja, det var ju kanske ingen kioskvältare att det är Riksbanken som toppar listan. Den minns jag stod med förra gången också. Ja, det har varit ett nytt besked här i morse och det fortsätter ju uppåt och räntorna fortsätter uppåt, så det är klart att det är stort intresse kring det här fastighetssektorn. Följdaktligen. Exakt. Foxconn-protesterna känner jag faktiskt inte till. Nej, alltså, det är en viktig tillverkare till Apple. Ja, och de har ju haft typ protester för att deras anställda hävdar att de har blivit lurade helt enkelt, att de har fått lite betalt. Ge oss våra löner. Foxconn säger att det är ett missförstånd. Vi får väl se. Tekniskt fel har de också sagt. Det verkar lite... det verkar som att det är nog kanske inte det sista vi har sett av den där soppan. Och här i Kina så har ju Financial Times skrivit om att vi går mot den tuffaste karantänen sedan pandemins utbrott. Ja. Och jag tycker att det är intressant att börsen har alltså klarat av att skaka av sig oro för den största karantänen sedan pandemins utbrott, om det är så i Kina. Det är inte jättemycket signaler som sipprar även ut. Även det var en faktor, säger de i kontrollrummet här också. Även Foxconn-protesterna, det var också mycket protester mot olika typer av karantän och restriktioner. Folk börjar få nog. Och Kina kanske skrattade lite åt väst. Nu är vi kanske lite grann ute ur det här. Pandemin är inte klar på något sätt. Men det är ju rätt skrämmande att betänka, är det så att de har allting framför sig? Och vad innebär det i sånt fall? Börsen har skakat av sig nedstängningarna i Kina och karantän. Börsen har skakat av sig oro när vi satt på kvällen och tänkte, vad 17 hände i Polen nu? När två personer miste livet och när missil eller debris eller vad man nu än säger att det var, landade på polsk mark, och man säger, vad gör NATO nu? Vad har hänt? Och nerverna utanpå. Och sen har vi FTX. Det är en blandning av Enron för skandalen. Jag tyckte det var väldigt spännande att den inte var med här. Det är för att ni inte har skrivit om det. Det känns som att det har varit så mycket om FTX och det har varit så läst. Men så letar den inte upp så här. Det är de stora makrorna som dominerar. Och börsen har klarat, det kan ju ligga på position 6 här. Det vet prata inte, men... Vi måste ju prata om det men i nästa börsen har, orkat skaka av sig det. Och alltså en kombination av Enron, alltså bedrägligt beteende där i och sådär. Och Lehman Brothers, alltså risken för dominoeffekt, alltså spridningseffekter. En kombination av de två. Allt det här har man lyckats skaka av sig. Och det tycker jag att man kan reflektera lite grann över. Jag säger inte mer än så, jag säger inte vilken ringhörna man ska stå i, men det är intressant. Nej, det är alltid, det är enkelt att tolka. Det är styrkan när man skakar av sig det. Och sen hade vi regeringens budget letade sig in på plats 4. Det var vi lite inne på i förra programmet, att det var mycket snack om ISK-skatterna som inte var med. Om man tittar från ett aktieperspektiv, det finns tusen saker som är jätteintressanta i den här budgeten. Men om man tittar bara just på den så var det inte med i den här. Jag skulle vilja säga att det var noll saker som var intressanta i budgeten. För att, för att vara en ny regering så var den historiskt lik den förra regeringen. Men det är väl intressant i sig? Ja, ge en tusen nollar. Nej, men alltså, som sagt, det var väl... Man hade ju förväntningar på att det skulle vara en spännande budget. Sen var det ganska mycket same mot vad vi såg i våras. Men, och många är kritiska till det här när det kommer till sparande och det kommer till de här 300 000 grundavdrag på ISK. Så jag vill inte vara tråkig och jag vill inte på något sätt försvara någon. Men jag säger bara så här, upp till bevis under mandatperioden. Ja. Exakt. Och det var ju inte den enda budgeten de kommer att lägga under mandatperioden. Exakt. Och allra sist hade vi sanktionerna mot Ryssland. Ja. Om jag bara skulle gissa så rör det sig förmodligen om att EU håller på att förhandla ett pristak som har varit mycket diskussioner om på senaste. Så det har varit mycket. Och 5 december händer det någonting kring pristak. Det är ganska snart. Lucia, jag tror att det är till och med 5 om de inte har ändrat. Ja. Men just på oljesidan och se vad som händer vad som händer där. Hörrni, vill ni läsa om det här och mycket annat? Nu ser vi förut de 10 mest följda bolagen. Inga stora skrällar där kanske. SBB är ju en småspararfavorit. Embracer också en småspararfavorit. Minesto lite bubblare. Jag undervattens drakar som ska generera energi har än så länge inte fått någon supersuccé med de där drakarna. Men de krigar på i alla fall. Nordea på tal om storbank. Ja, men intressant lista på vad som följs i Omni Ekonomi. Och ni som vill passa på nu att läsa Omni Ekonomi, ni kan göra det med halva priset i 12 månader. Och det gör ni via uppesittarkvall.omni.se. Alltså halva priset i 12 månader. Men
Ni behöver alltså inte binda er 12 månader. Det är bara att ni har rabatt så länge. Sen kan ni se upp den när ni vill om ni tröttnar. Men Albin, jag måste ändå bara säga att du har ändå giggat med Wingefors. Ja. En kommentar. Liksom, pulscheck. Ja, men det kan jag bjuda på i och med att Embracer också brukar vara något som folk undrar om och många småsparare följer. Embracer, det är tudelat. Det är klart att de befinner sig i ett jobbigt läge med en kurs som är kraftigt ner. De befinner sig i ett läge kanske där man inte längre får den här medvinden av att dataspel får lite hjälp av att folk är hemma mer och sitter framför datorn eller tv-spelet utan nu vill ut och röra på sig. De får inte längre medvinden av att det är billigt att förvärva för att det pengar kostar. Å andra sidan så har de faktiskt fått ner skuldsättningen ganska mycket genom att de tog in de här kontroversiella Saudi-pengarna till exempel tidigare i år. Så att det ser liksom inte ut till skillnad från många andra bolag som förvärvar väldigt snabbt och mycket. Liksom som att det finns en stor refinansieringsrisk som hänger över. Tvärtom så ser balansräkningen rätt okej ut. Och sen är ju förväntningarna extremt låga nu. Vilket gör att det blir ganska lätt ribba att hoppa över. Alltså till slut så är ribban så lågt att du nästan kan kliva över den. Liksom. Och sen så tycker jag ändå att det är lite lyhört att ändå öppna för att ja, nu börjar pengar kosta mer. Då kan vi inte förvärva i samma takt längre. Vi kanske till och med ska knoppa av något som inte levererar. Dock så tror jag att folk också övertolkar det med att knoppa av. Nu kändes det som många trodde att nu kommer ett bolag ut om en vecka från dem. Men jag upplevde mer när jag frågade Lars och pratade med Lars om att nej. Jag bara säger att det är någonting som vi teoretiskt kan tänka oss att göra. Men det kanske inte blir så att vi inte gör det. Och vet du vilka mjukvarubolag som har gått bäst i USA senaste tiden? Nej. De som har sänkt ner, de som har fått sina vinstestimat sänkta tillräckligt mycket. Sen urblåsning, perfekt, vi vänder blad, nu kör vi. Ja. Märkte ni ju också nu att jag fick Albin att rusa över tiden? Jag älskar det första gången. Du lurar mig! Du fintade mig. Vad elakt. Du är som en sån här matador med rött skinke. Så här. Så lurar du mig? Ja, det får jag väl ta då. Hörrni, vi ska gå vidare i programmet med kvällens sista, men inte minsta gäst. Ja, då säger vi välkomna till Johan Thorén från Strand Kapitalförvaltning. Du, första programmet som jag och Niklas gjorde tillsammans, ja. Då var du med. Uppsittarkväll. Det var första gången jag och Niklas gjorde ett program tillsammans. Mitt i pandemiraset? Nej, ännu tidigare. Alltså? Det var 2018, kan det ha varit det? Ja, det måste nog ha varit. Men var det mitt i pandemiraset? Vad hade vi pratat om då? Nej, det var tidigare. Ja, men senast jag var med, ja. I vilket fall. För jag minns hur Stockholm var totalt tomt när jag åkte till studion. Och det här var ju då, skulle jag tro, vad kan det ha varit? 24 februari. 2020. Ja, när det var som mest panik. För det vill jag ändå bara säga, nu kommer vi ur gängen lite grann, men just det här med kontorsstöden och man kommer aldrig gå tillbaka till kontoret etc. Jag kommer ihåg att jag gick på Hamngatan in i gallerien. Jag kallar det för Blå gallerien av någon konstig anledning. Det var totalt dött, fast inte en människa. Det kändes väldigt kusligt. Ja. Och jag hörde vad du sa tidigare, Albin, att marknaden har liksom blivit lite smartare. Jag vet inte om jag håller med. Nu vart vi sågade vid fotnälarna. Men däremot så kommer jag ihåg vad jag rekommenderade då. För att jag sa något sånt där. Tänk er om vi blir inlåsta. Vad kommer vi göra? Det är det vi ska investera i. Det vill säga bygg hemma eller något så byggmax eller så vidare. För att det är den typen. Vi blir frustrerade om vi sitter instängda. Vi kommer att syssla med någonting. Ja, bra kollat. Måste nästan ta fram några gammalt klipp. Ja, men gör det. Ja, men kan du också bara kort bara berätta liksom, hur agerade du under pandemin? För mig är du en person som gör hemläxa. Och kanske inte på riktigt liksom, tänk lite utanför boxen. Hur tacklade du den perioden? Vi drog ner vikterna lite för sent givetvis. Det är nästan alltid att man gör så när det börjar falla. Men vi kan allokera, vilket är liksom få förunnat att kunna göra förvaltning. Både i en diskussionär och i fondförvaltningen så kan vi göra det. Så att vi hade ganska mycket cash när det faller vidare på. Pandemin var ju unik. Jag har varit med om många börsnedgångar eller krascher. Jag är inne på mitt 36:e år framför börsskärm. Så att, jag har varit med om en del svängningar. Och det är ju de bästa köptillfällena som kommer när det blir stora sättningar. Men det gäller att också ha lite liksom,
torrt krut, det vill säga ha kvar cash att kunna använda sig för. Och även ha mental styrka, att våga gå in. Och det är lättare sagt än gjort att ha det. Ja? Men har du inte förlorat lika mycket som de andra i raset ner, då känns det mycket bra. Då kan du känna, okej, okay, vi kommer aldrig pricka botten prick. Nej. Det gör man inte, då har du bara en tur. Va? Utan man kan gå in och säga, ja, men om vi ökar upp nu, ja, då kanske börsen faller ändå 10% till. Det spelar ingen roll. Vi kommer att ligga liksom före många andra på det viset och antagligen göra en bra affär på dem där. Vi gick in i nedraset, men det föll kanske 2 veckor till eller något sånt där. Men det dröjde ju inte många veckor innan det var en kanonaffär att vi överhuvudtaget vågade köpa där. Vi tycker vi köper gärna när mäklare ringer runt och de vet, de har hur många säljmattor som helst ifrån de stora fonderna som har såna utflöden så de hittar inga tagare i stort sett. Det är aktieoutlet. Ja, det jag älskar att handla på outlet. Magiskt. Nuläget då? Ja, det är lite snarlikt fast det är läskigare på ett annat sätt. Covid var ju givetvis väldigt läskigt ifall vi i huvud taget skulle överleva som ras. Men, när vi förstod det, att vi nog gör det, då vågade vi investera. Men här är ju frågan, kommer centralbankerna och Riksbanken i sin iver att få ner räntan till 2%? Först har de varit superstressade över att räntan eller inflationen har varit alldeles för låg. Så då har man liksom bara gjort allt man kunnat för att få upp den till 2%. Man har liksom stått och hällt bensin på glöden. Liksom för att, och ser det bara puff! Så har vi nu en enorma lågor och en inflation vi inte har sett på evigheter. Och nu är det stora faran att i deras iver att försöka kväva den här elden eller få dämpa elden så att den går ner i lagom nivå igen. Så vräker de ju på då istället med en hög ränta. Det är en stor jättebrandfilt de slänger på. Och risken är här, det är ju att de kväver elden. Och vad händer då? Ja, då kväver de ekonomin, vi får en recession och vi kommer få arbetslöshet. Och egentligen, om man ska vara krass, det centralbanken, det Riksbanken vill ha, det är ökad arbetslöshet. Ja, och kanske framförallt i USA. Jag menar, ja, ja. Jag hade privilegiet att springa New York Marathon och man går förbi vilket snabbmatsställe som helst och de skriker ju efter arbetskraft. Finns det? Precis. Och de betalade $1,000 sign-up bonus för de sökte folk på McDonald's. Så var det inte du, Albin, som sa också att det stod på vad heter de som hade E. coli-problem 2015? Chipotle. Ja. Där de sa att var snäll mot personalen. Vi är glada att vi ens har någon personal överhuvudtaget på plats. Ja, nej, det var nog inte jag, men jag har hört det förut också. Ja, men det är ett jätteproblem. Ja. Men samtidigt är det ganska liksom absurt att kommer det nu nyheter att vi får ökad arbetslöshet, vilket är ju en tragedi för alla de som drabbas av det. Mm. Men det innebär att sannolikheten för att Riksbanken ska fortsätta att försöka kväva den här elden, den minskar. Det minskar risken för att de liksom kväver den totalt. Och det kommer få börsen att ralla. Så bad news kommer vara i det här läget good news för börsen. Det är lite omvänt, men och liksom, kanske cyniskt. Men det är, jag stör mig framförallt på att vi är i den här situationen på att vi har haft centralbankschefer, riksbankschefer som har haft svårt kanske förse sin omvärld. Dansa i otakt. Jag tror att de är hyggligt tondöva. Nu vet... Det var hårt sagt. Ja, nu vet jag att Ingves faktiskt är ganska musikalisk. Ja. Men i det här fallet så är det väl tveksamt. Men var du överraskad över de här 75 punkterna idag som du förväntade? För att han hade ju kanske kunnat, eller vissa sa att han kanske drämmer till för det är hans sista år innan han gör sorti. Exakt. Jag var lite orolig för att det skulle bli så. Så att jag drog en lättnadens suck att det bara var 75 punkter. Det kommer säkert en höjning till. Det var det han flaggade för här också. Beroende på vad statistiken säger om inflationen i Sverige. Men det är också hur man rensar och hur man bedömer den där inflationssiffran. Hur mycket är energipriserna till exempel? Kommer
ser vi att priserna går ner lite grann. Och det kommer de ju göra. Jag är helt övertygad om. Alla vi konsumenter har ju dragit ner på vår konsumtion. Visst, det är bara att gå till sig själv. Ja, absolut. Och jag kan säga att det är bara början. För att med de här räntehöjningarna, de flesta har då rörliga bostadslån, men de ställs om efter 3 månader. Så att det dröjer ett tag innan man får effekten på den här höjningen. Och då blir man smått chockad när man ser, oh shit, vad ska jag ut med nu? Och tittar man här på där Riksbanken tror nu i sin bana att man kommer höja ytterligare 0,5% av det här. Det skulle innebära att räntekostnaden för genomsnittsbolåntagaren kommer att stiga årsvis från 33 000 till 150 000. Det är enorm skillnad. Jag skulle vilja se vilket hushåll tar det med en klackspark. Nej. Samtidigt som allt annat stiger. Och kanske, som du var inne på tidigare, vad händer om man blir av med jobbet där? Mm. Ja, då är det riktig kris. Så att det kan gå otroligt snabbt där vi ser priserna gå ner. Och då blir det nästan frågan om vad ska centralbankerna göra då för att försöka få igång det. Men där är vi inte ännu. Nej, men vad tusan gör man då? Inflationen var 1,3% i juli i fjol och minus 0,4 i april 2020. Ja. De började ralla rejält i oktober 2021 i fjol alltså. Ja. Och om vi hamnar i ett sånt läge, för det är det enda vi vet med all säkerhet. Vi vet ju inte hur det kan faktiskt gå fort åt båda hållen. Ja. Vi kan ju oroa oss för deflation inom inte allt för lång framtid. Det är ju ett rimligt scenario. Det kan faktiskt bli så. Vad händer då? Ja, jag tror att när vi börjar se statistiken, det beror på vilken tidshorisont man tittar på makrostatistik, om det är månadsvis eller årsvis. Centralbank och Riksbanken tittar gärna på lång tid och då dröjer innan det får genomslag att vi har redan dragit åt vår svångrem. Men jag tror att här under vintern kommer det bli tydligt i siffrorna att inflationen pressas ner. Det kommer att hjälpa riksbankerna att inte höja i den utsträckning man har tänkt. Och ser vi dessutom i USA att arbetslösheten ökar, börjar komma sådana signaler lite grann, då tror jag att vi kommer få se att det blir ett betydligt mer positivt börssegment. Och då kommer man in i det här spännande, ni var inne på den smarta marknaden nu. Som du inte tyckte var så smart. Nej, inte egentligen. Och den är inte så effektiv kanske. Nej, den har blivit mera fokuserad branschmässigt. Mm. Så ena perioden, då ska alla ur en viss bransch. Mm. Man ska ur tillväxt. Spelar ingen roll vilka bolag där i som har fantastisk lönsamhet. Kanske ingen skuldsättning alls. Men, ja, men det är tillväxtbolag. Sälj skiten. Va? För att man handlar i tillgångslaget. Tillväxtaktier. Det ser man ju samma med e-handlarna. De bästa och mest kvalitativa är ju ner i princip lika mycket som de sämre och högst skuldsatta. Ja. Och vi ser det i indexflöden. Ja. Visst. Så att jag skulle säga det är det dumma kapitalet som agerar på det där viset. För de agerar blint på bransch fram och tillbaka. Va? Men vad kommer det där kapitalet då göra när man ser det läget? Jo, då kommer man växla över till förlorarbranscherna som har tappat här väldigt mycket av ränteuppgången. Det är givetvis fastigheter. Det kommer vara tillväxtbolag också. Sällanköp. Ja, det kan det nog vara. Sannolikt är det det. Jag tror att det egentligen är för tidigt både för fastigheter och sällanköp. Jag tror fastigheter har en ny verklighet att egentligen förhålla sig till. Det kommer att vara ganska jobbigt för dem. Men det hindrar inte att vi kan se kurserna ralla ordentligt under ett antal månader på fastigheter. För låt mig lägga till lite kontext där med consumer discretionary eller sällanköp med BOFA-enkäten de skickar ut till globala förvaltare som menar Bank of America. Bank of America, exakt. Den vill man gärna ha, men den har jag inte i min portfölj. Eller i min mailkorg snarare. Den får jag inte. Men där sa ju de att sällanköp underviktade. Men jag tror att det var det mest underviktade. De hade jättehög kassa, jag tror de var 6,1% som mest. Sen var det 95,7 och det var mycket högre än långa snittet på 4,8. Du har mycket högre kassa tror jag. Det kommer du få berätta det strax. Jajamän. Men där sällanköp underviktat.
överlag så såg globala förvaltare vid sidlinjen. Vi har nästan aldrig sett så stor undervikt mot aktier. Och sällan köpet totalt ute i permafrosten och aktierna har gått jättedåligt. Ja. Är det för tidigt att börja nosa på sällan köpt nu, tycker du? Jag säger fundamentalt, ja, det är för tidigt. Ja. Det kommer vara ett skitår 2023 för sällan köpsvarorna. Det vet vi. Mm. Det ligger i kursen. Och det är just det här, det ligger i kursen, säger du. Ja, men kommer det vara ett skitår även 2024? Mm. Det skulle jag vilja säga, det ligger inte riktigt i kursen. Nej. Och det är för tidigt att säga ännu. Jag tror vissa av de här aktörerna kommer det vara väldigt trist år 2024 också. Johan, ja? Det är snart jul. Och hoppas på tomterally. Och sen så är det nyår, då skålar vi in det nya året. Ja. Sen är vi inne på det nya året, då är det ett nytt oskrivet kapitel. Och då börjar det vara okej att också blicka in i 2024. Ja. Vad innebär det här för börsen? Alltså, för vi är ju inte strängt kalkylerande nytt och maximerande vandrande miniräknare. Utan så vi vänder blad och känner så här, nu lägger vi det gamla bakom oss. Finns det en sån här effekt? Ja, jo, men jag tror just det. Här under vintern, någon gång kommer de där siffrorna jag pratar om som kommer att hjälpa till att vi förstår att räntan kommer inte fortsätta upp i hur högt som helst. Utan vi kommer nog se att det planar ut. Och då kommer vi dra en lättande suck. Så kommer vi känna så här att snart är vintern över. För att vi har höga elräkningar och så vidare runt på grund av kriget nu. Men snart är vi förbi det. Ja, men då känner man att det är evigheter fram till nästa vinter. Då är ju säkert kriget löst, tänkte man lite naivt. Vi hoppas att det är så. Det är långt ifrån säkert. Men och då tänker man antagligen, då har Europa löst det här problemet för sig. Det är också naivt tänkt. Men det spelar ingen roll. De här antagarna kommer att dra igång börsen. Det tror jag. Och du, så här, vi måste ju också bara prata något case lite kort här. Storytel, ett nytt innehav. Mm. Och dessutom ett bolag som är favoriserat bland många tittare där ute är ju också Evolution. Ja. Börja med Storytel. Storytel. Ja, jag kan säga att vi har kanske haft 30% kassa under... Ja, senaste 4-5 månaderna. Känner du att han strös alltid såren, Albin? Ja. Men nu har vi dragit upp det här så att vi har kanske bara 15% kassa. Så att vi har köpt här senaste 3 veckorna. Bland annat har vi köpt Storytel. Jag och mina kollegor, vi har tittat på Storytel under flera år. Och har inte varit inne i dem. Jag måste ärligt säga att jag förstod inte riktigt värderingen och hur man tänkte när den handlades på 300 kronor och sånt där. Men vi tyckte det var ett intressant bolag. Men nu har vi vågat oss in. För vi har sett, vad har de för problem? Ja, men de har vuxit för mycket. De har varit helt fokuserade på att ta land efter land efter land. Med facit i handen, kanske utan att ha gjort den bästa analysen utifrån hur lämpligt det är att gå in i Thailand till exempel. Är det kulturellt riktigt i Thailand för att ha ljudböcker? Tveksamt. Men nu har man en ny ledning. Man har då EQT inne som de stora ägarna som köpte på dyr nivå skulle jag vilja säga. Men jag tror att de har nu liksom tagit tag i rodret på ett annat sätt. De har satt till en ny vd, en amerikan, Johannes, vad han nu heter efter han kan ihåg, som har ägnat hela sitt liv åt streamingverksamhet egentligen. Och när vi träffade honom, då kände jag så här att skruvar man om affärsmodellen till att fokusera på lönsamhet. För man är riktigt lönsam i ett antal länder. Och de länder där man ser att man snart kommer få lönsamhet, där kör man vidare förstås. Men så finns det ett antal länder som man... Det är bara att klippa. Det är bara att klippa. Och det är ofta den här typen av nya tillväxtbolag som lägger land efter land under sig. Får ta ett par steg tillbaka. Och liksom... se över sin modell och anpassa sig lite grann till en ny verklighet. Och den nya verkligheten är här att man har inte fri tillgång på nytt kapital. Det fanns någonting på 90-talet, på IT-kraschen. Det var ju innan ni var födda typ. Men där
där var det fokus på något som heter burn rate. Mm. Om inte ett bolag hade tillräckligt hög burn rate, då var de dåliga. Då var de dåliga. Burn rate var riktigt bra. Burn rate, vad är det? Jo, det är hur snabbt de bränner sitt kapital som de har. Mm. Så att, jaha, nu har ni tagit in en ny emission på x antal miljoner. Hur länge kommer de räcka? Ah, vi räknar med att det kommer räcka ett år. Det är för dåligt, vi måste göra med pengarna inom 2 månader. Det var helt sjukt. Men vi har sett liknande tendenser idag. Eller kanske inte just idag, men för ett drygt halvår sedan. Ja. Ja, men jag har ju hört stories om bolag som har blivit utskällda för att de har pratat om att de vill bli lönsammare, alltså innan pendeln svängde, så att säga. Och på tal om Storytel, var inte i senaste kvartalsrapporten, såg man inte lite ljusglimtar för just lönsamheten? Precis. Ja. Äntligen så ser man det, att deras liksom kostnadsbesparingsprogram, deras omläggning av sin strategi ger effekt. Plus att man kunde se att alltså det har legat som en blöt filt över aktien, att de har för svag balansräkning. Antagligen kommer de behöva göra en ny emission. Och frågan på vilken nivå den blir och hur kommer EQT agera där? Kommer de squeeza ut småaktieägarna eller hur ska det bli? Strax efter rapporten, då kom nyheten att de gör en riktad ny emission på kvällen så där. 400 miljoner tar de in och löser ett av sina brygglån som man ju undrade hur man skulle hantera. Jättebra. För att man tar bort det frågetecknet som har skrämt marknaden hela tiden. Man har en annat fokus. Man har fokus på lönsamhet. Och det som jag tycker att Storytel är ett jättefint bolag egentligen och en strålande idé. Men man har växlat över till nästa fas nu. Och det har man gjort på ett bra sätt. Då vågade vi gå in. Albin, vi gör det här programmet för tittarna. Ja. Därför offrar jag 1,5 minut av minutsöva kvart. Den har jag hört förut. Men den funkar alltid. Ja. Och då tänker jag bara så att ingen missar det, för då blir de så ledsna tittarna. En kort kommentar om Evo, i och med att det är så pass många som sitter på den här. Ah, ja, men Evo, det är ett typiskt sånt bolag, tillväxtbolag som har straffats på grund av att hela sektorn har sålts på. Vad har de för skuldsättning? Ingen. Nej, exakt. Det är väl nettokassat. Ja, men visst. De har ju enorm lönsamhet. Det sprutar ju in pengar. De har en affärsmodell som är så stark för dem så att inträdesbarriärerna för konkurrenter är gigantiska. Egentligen, ska man välja ett enda bolag att sätta pengar i, då är det ju Evo utifrån fundamenta. Sen kan man ha etiska aspekter och allt möjligt i det här. Fine. Och möjligen... I kontrollrummet skriker de nu, vi har en rubrik. Ja, men... Det kommer en push snart. Ja, men, och sen möjligen då, liksom, den stora risken är att skulle det bli så att det faktiskt kommer en konkurrens som lyckas ta sig förbi den här vallgraven, då kanske de kan börja nalla lite på marginalen och nalla lite på... Det har ju inte hänt än. Nej. Det var några som var där och nosa, var också ett svenskt bolag. De var inte nära, men de var där och nosa. Då köpte man upp dem. Så att, Ja. Och de var ganska långt ifrån. Och de var ganska långt ifrån. Ja, du förstod inte Evo fram till att du, eller det ska inte jag säga, fram till att du besökte dem i Riga. Ja, men det var alldeles efter noteringen. Vi var med som ankarinvesterare när de noterades. Och sen åkte jag till Riga och såg deras stora anläggning som de har. Och blev liksom, då först förstod jag inträdesbarriärerna. Mm. Och då passade vi på att öka ännu mer. Mm. Så att, ja, det var en väldigt bra resa. Kul. Vi vet det. Ska man ha varit med från början? Ja. Tack så mycket för att du kom hit, Johan Thorén. Tack så mycket. Nu blir det utsvävar kvart, Niklas. Underbart. Utsvävar 10. Ja, se om du kan hålla det. Ja. Mina damer och herrar, stunden några av oss väntat på. Utsvävar kvarten med Niklas. Jajamensan. Oh yeah.
Ja, och som vanligt är det dags för dig och mig att leka... Finansiella meteorologer! Exakt! Det var precis det jag tänkte. Man känner sig alltid som en meteorolog. Ja, det är bra väder, det är så bra temperatur. Det är bara en köldknäpp på 75 punkter i morse, men... I Norrland har vi ett börshögtryck med starka direktavkastningar längre ner i Svealand. Däremot så... Nej, skämt åsido. Ska vi kasta oss in här, för vi har lite ont om tid. Nu ska vi skynda oss. Det är perkel, nu går det fort. Tredje gången gilt, det brukar man ju säga, Niklas. Ja, men exakt. Tredje försöket på vändning i år. Ja, exakt. Första var 7 mars, sen var det 1 juli, sen så var det 29 september för OMXS30. Och här ser vi ju också att de här uppstudsarna vi har fått efter varje nedgång. Och där glömde jag ju faktiskt fråga Johan här nu om vi faktiskt har sett botten för den här gången. Men det återstår naturligtvis att se. Vissa menar på att det är ett björnmarknadsrally. Andra menar på att nej, men det här kan faktiskt vara vändningen. Skulle det här vara lika länge som under finanskrisen, då ska vi vända 21 april nästa år. Vi får väl hoppas att vi har vänt innan dess. Och man kan säga så här, den som vet med 101% säkerhet om det är ett björnmarknadsrally eller en vändning, den har ljuger. En spåkula som inte du och jag har. Eller så ljuger den. Spåkula as a service, det är man nästa kan komma heta med trend. Olika kvalificerade gissningar. Det kan man göra. Ja. Ja. Ska vi nästa graf. Nu skyndar vi på här. Och då har vi en spännande bild som kommer alldeles strax. Vad kan det tänkas vara? Det här är som tomtens tomtesäck. Det är någonting spännande för jag som har valt ut dem. Hur många är det då? Jag har valt 10 stycken. Har du valt 10 stycken? Ja. Hur ska vi hinna här på 10 minuter? Ja, nej, men jag kommer att vara super, super snabb. Speciellt och då ser ni här vilket verktyg man använder. Här nere hade vi också Rutger. Någon spaning där. Här... Oj. Nu gick det fort. Ja, men rekorddeppiga företagsledare såg jag att vi hade. Ja, och rekorddeppiga företagsledare, det som är intressant med den där, det är att företagsledare globalt har liksom aldrig varit riktigt så här deppiga. Visst är det här det bästa med livesändning? Ja, exakt. Ja. Och det här tänker jag, det här är en kontraindikator lite grann. CEO Business Confidence. Och ser man här och vad man då tror om kommande 6 månader. Och här längst upp så ser du tidigare bottennivåer och årtalen. Och här längre ner så ser man också hur börsen stod och gick precis vid de här bottennoteringarna. Och det är väldigt deppigt där ute just nu. Det är deppigt bland företagsledarna. Det är deppigt bland globala förvaltare som är kraftigt underviktade aktier. Men vi har också en organisation för retailinvesterare i USA som heter AAII. American Association for... Retailinvesterare, alltså vanliga sparare. Ja, vanliga sparare. Ah. Individual Investors heter den. Där, googla den gärna, för där har de en sentimentsindikator som man kan se. De ställer en fråga och de har funnits sedan, jag tror det var 87, och ställt den här frågan under lång tid. Och nu såg man att det också var på årshögsta. Nu börjar retailinvesterarna tycka att och bli lite mer positiva. Vi vet den här Fear and Greed-index. Det är typ sånt sentimentsindex. Men det jag vill visa med den här är vad... Och här ser vi ju uppe, längst upp till höger. Det är ju den lägsta noteringen sen mätningen började. Jag ska säga det, för att nu har vi ingen jättebra närbild. Nej. Men det är alltså en indikator, business confidence, hur självsäkra företagsledare känner sig. Och varje gång det verkligen varit en bottennotering här så har det lite lustigt ofta sammanfallit med just en börsvändning. Ja, och här ser vi ju att det är en rekordlåg nivå. Ja. Det har ju inte varit så låg rekord eller så låg den nivå sedan 85. Den är lägre nu än 91, 02, 2009, 2020. Mm. Vi går vidare. Ja. Och då går vi vidare till nästa graf. Och det... hoppa över. Hur mycket värre kan det bli? Liksom? Mm, exakt. Den här är liksom en lite grann intressant spaning. Jag satt hemma på min kammare och tänkte, det är ju lite intressant att se vägen fram till 100 miljoner. Och det kan vara 100 miljoner, det kan vara 1 miljon, det kan vara hur många miljoner ni vill eller hur lite ni vill. Men det som är intressant här är att den här visar någonstans ränta på ränta-effekten över tid. Det du ser här är att om du har 2 miljoner kronor, då måste portföljen stiga 50% för att du ska komma till 3 miljoner. Men sen ska det stiga 33% till 4, 25% till 5, 20% till 6, 16% till 7. Och vad händer när du är uppe på 12 miljoner? Ja, men då behöver den bara stiga 8%. 14 miljoner behöver stiga 7%. Det steg ju faktiskt Nasdaq 100 steg 7,49% en dag här när det var rally. 1 miljon till, 7, 6, 5, 5, 4, 4. Och sen ser man de här siffrorna. Ju större kapital du har, desto mindre avstånd är det till nästa miljon. Jag menar, Albin, skulle du ha 33 miljoner?
Det är 3,13%. Om någon har, det så kan de bara swisha så tar jättegärna emot. Ja, exakt. Och här ser det liksom att ju större kapital du har, desto mindre utveckling behövs det till nästa miljon och till nästa miljon och till nästa miljon. Och det här kanske också ligger till grund till varför vi har en ganska tydlig riskaversion. Att när du har byggt upp ett större kapital så kanske du blir mer riskavärt. Du vill bevara det du har. För ytterligare en miljon på marginalen kanske inte gör dig så himla mycket lyckligare. Du vill bevara det du har. Och sen behövs det inte så mycket heller. Grejen är att i fjol var min portfölj upp 73%. Det är alldeles fantastiskt. Jag hade aldrig kunnat drömma om en sån avkastning. Men grejen är att i år, eller nästa år, eller om 3 år, jag behöver inte den typen av siffror. Du behöver inte den typen av siffror. Utan i framtiden så kan det vara så att 7% i din portfölj är mer än 50% i din portfölj 10 år tidigare. Det är kul att du väljer så här lätta och jättetydliga bilder som passar bra för en så här, liksom, stor skärm så att tittarna ser exakt vad som står. Ja, den är homegrown in Excel. Ja, exakt. Jag tror inte de ser jättemycket. Men det, ja, det var lite dumt. Poängen når ju fram. Vi går vidare. Fråga mig på Twitter annars så får ni bilden. Du får Twitter ut hela paketet. Och det har jag gjort. Nu går vi vidare. Och här kan vi vara jättesnabb. Mm. Här ser vi också Nasdaq 100 där vi såg att det var en rejäl rally. Längst ut till höger såg vi den dagen. Alla andra dagar har infallit här under 2000, 2001, 2002, alltså tidigare krisår. Och här ser man ju, det är just den här typen av dagar som du verkligen inte vill missa. För missar du en sån här dag, ofta så är det ju så att de här riktigt dåliga dagarna och riktigt bra dagarna kommer ganska nära varandra. Men det blir jobbigt om det är så att du missar de bra dagarna. Du kanske åker på sån där dålig dag och säljer ut dig. Det är väl inte helt ovanligt. Det kommer en uppföljning och så tänker man, nej, vet ni vad, nu räcker det. Nu kliver jag av här, nu räcker det. Och sen så kommer den här dagen. Och vad hade du tänkt som förvaltare där? Ja. Då hade du tänkt att jag måste jaga börsen. Jag måste jaga i kapp mina sektorkollegor. Du blir stressad, du börjar göra dåliga affärer etc. Jag tänker, time in market tror jag är underskattat. Men sen gillar jag market timing på något sätt. Att taktiskt allokera in mera kapital när vi får de här riktiga urskölningsdagarna. Men jag tror det blir en extra, vad ska man säga, dimension. Ja. Är man kanske en som inte vill lägga jättemycket tid på börsen, är man någon som tycker att börsen är inte svår men kanske inte det lättaste på hela jorden och något man sitter med som du och jag varje dag, då tror jag att undvika timing gör allting väldigt mycket lättare. Och vet du vad du gör då? Du sparar löpande, du höjer ditt sparande när börsen har gått ner. Höj sparen kanske lite grann om börsen är 10%. Höj lite mer om den är 20. Höj det rejält mycket, så mycket du kan om den är ner 30. Det räcker. Ja. Gott och väl. Billig indexfond. Nu tar vi nästa graf. Här ser vi också att de här globala förvaltarna, det här är alltså BofA Bank of America, det jag har pratat om lite grann, att man är väldigt, väldigt negativ. Vi har inte sett utflöden när den här grafen togs av, det är som ett foto, när det här fotot togs, så såg vi inte utflöden, men vi såg att man är rejält, rejält underviktad. Och det här är väldigt intressant, för de här pengarna ska någon gång tillbaka. På samma sätt som du inte vill vara sist ut, så vill du heller inte vara sist in. Nej. Och det är därför vi får de här rejäla, rejäla uppgångarna efter rejäla nedgångar. Så, nu går vi vidare. Brukar ofta den som är sist in vara sist ut. Vad ska vi säga om det här då? FTX. Ja. Sam Bankman-Fried, eller vad heter han? Men jag tycker att det här är väldigt intressant. Mm. Får jag låna en minut? Du får sväva ut helt och hållet själv på den här. Jag vill veta vad du säger. Ja, men det här är dramatiskt. Jag är ingen kryptonörd eller kryptoexpert eller superinitierad så. Men man märker på reaktionerna även från kryptocommunityt att de själva ser det mycket som... De förstår ju och inser ju att det förtroendet som spills här kommer krävas väldigt mycket tid och väldigt mycket insatser för att vinna tillbaka. Även om du har varit en kryptobörs som har skött dig eller du är en kryptovaluta som är väldigt seriös, så spiller ju det här självklart över på dig. Så att det här är ju väldigt, väldigt, väldigt tufft för kryptovärlden. Och det kommer ta tid att vinna tillbaka förtroendet från investerare, från banker och från finanssektorn och allmänheten. Så är det. Och det är det här jag tänker på, att det här går aldrig att skydda sig emot. Sen är det klart att man kanske kan ha det liksom, att man inte har det på en sån här börs utan man har det själv på något sätt, absolut. Men min poäng är att bedrägligt beteende går inte att skydda sig mot, därav är ofta riskspridning av goden när man pratar aktier. Exakt, och det är lätt att känna sig lite dum, säga att man hade investerat det här och så, hur kunde jag gå på det här? Det finns extremt välutbildade och välbetalda förvaltare på toppfonder som också var med på det här tåget. Alltså det är liksom, det är inte...
det är många som nog får kallas för väldigt duktiga och professionella som också har gått på det. Och det visar hur svårt det är att ducka de här kulorna. Precis som ja, och det här var en kombination av Enron, alltså en skandal, ett bedrägligt beteende som är svårt att skydda sig emot, och Lehman Brothers, just därav att det blir en dominoeffekt, alltså en spridningseffekt som är svår att veta. Ja, det har pratats om väldigt många kryptobolag i branschen som får det tufft. Man pratar om liksom liquidity crunch, att man får tufft med slantarna och liksom kunna driva rörelsen vidare. Så det, jag såg någon tweet från en av de större amerikanska nyhetsbyråerna som sa att ett hundratal bolag står i kö på företagsrekonstruktion och hotas av konkurs. Så det här är ju någonting som pågår just nu, och vi har inte sett det sista av det, men vi har sett det sista av den här bilden. Så därmed går vi vidare. Bra. Och det här är ju också rätt intressant, att vi har dansat kring räntan i USA senaste tiden. Alltså att börsen har varit otroligt räntedriven. Här ser vi ju då Nasdaq och tioåringen, och vi ser ju speciellt liksom på senaste tid hur de agerar inverterat. Det vill säga att om räntan har stigit så har teknikbörsen Nasdaq fallit, och vice versa. Väldigt, väldigt, väldigt tydligt, inte minst längst borta till höger. Och med de orden så går vi vidare till nästa graf. Och här ser vi också Beyond Meat. Här behöver vi inte stanna så länge, för vi har pratat om Beyond Meat, vi har pratat om Oatly, vi har pratat om Zoom. Blöder pengar, och det syns i kursen. Nästa bild. Här har vi också det här sentimentet, AII, som jag pratade om. Och den är alltså på högsta nivån i år. Alltså bullish sentiment här uppe ser vi. Den är lägre än historical average, men den är fortfarande på årshögsta nu. Och därför går vi vidare till nästa graf. Kul. Vi får se vad våran indikator visar här i slutet på programmet. Och här ser vi också att stagflation is the consensus view bland förvaltarna. Men vad är det då? Ja, men här ser vi ju att above trend growth and above trend inflation. Ja, men det är det ju liksom ingen som tror på, att tillväxten kommer vara över trend och att inflationen också då kommer vara över trend. Att vi skulle få en tillväxt som är över trend men en inflation som är under trend, ja, men det tror ingen heller på. Här har vi liksom en tillväxt som är under trend och en inflation som är under trend, det tror man ju inte heller på. Utan det man tror på, det är ju att vi kommer få en tillväxt under trend och en inflation över trend. Och det tror ju nästan alla som svarar på. Ja, exakt. Stagnerande ekonomi och en rasande inflation. Och det är inte jättekul. Det är inte jättekul. Men det jag tänker på när jag ser den här också, är så här, tänk om det skulle bli annorlunda. Mm. Eftersom att det här är en crowded trade där ute, tänk om det skulle bli annorlunda. Sånt tänker jag på när jag tittar på såna här bilder. Och så går vi vidare till nästa. Och här ser vi också congratulations and celebrations, eller hur man nu vill. Vi har gått över 8 miljarder människor på planeten Tellus. Växande befolkning, fler människor som har behov, fler människor som kommer in i medelklass, fler människor som har basala behov som ska adresseras. Hållbarhetstrend, vi kommer att leva fler människor på samma resurser. Massor av trender, sekulär tillväxt som skapas tack vare det här. Men Albin, vi är 8 miljarder människor på planeten nu. Ja. Utmanande och här ser man vart de är också. Mm. Är ju, Kina är största, över 1,4 miljarder. Ja, men man ser ju att Kina och Indien står ju tillsammans för nästan 3 av de här 8 miljarderna. Och nu sa jag 1,3 på Indien. Det har ju faktiskt klivit 1,4. Upp över 1,4. Har vi någon mer, eller var det där den sista? Det var den sista, för nu har vi ingen tid längre. Så Albin, nu måste du sluta prata, för nu är det dags för... Nu är det dags för att titta soffa. Ja. Ja, jag fick frågan här i YouTube-chatten om är bomben släppt än? Nej. Den håller vi på. Jag tycker vi tar den allra sist. Kan vi inte bestämma att det släpps ingen bomb förrän vi når över 300 tummar upp? Mm. Och det ska sägas, jag förklarar mig själv varje gång det, eller när vi ber om tummar upp. Det är kanske lite oödmjukt, men det hjälper oss väldigt mycket. För att YouTube fungerar så enkelt att trycker man på tummen upp, då sprider de avsnittet för fler. De visar det som förslag, så här, det här borde du också se, det hamnar på framsidan, etc. Så det hjälper oss att få lite spridning med en
2 millisekunders insats från er. Så vi är väldigt tacksamma när ni trycker på tummen upp. Prenumerera, tummen upp. Hjälp oss att lura algoritmerna och så att de tror att det här är mer spännande än vad det kanske är. Och det är ju väldigt spännande. Niklas, jag måste bara säga att det var jag som sa det när vi... Jag var ju i Montana i oktober och när jag kom tillbaka så berättade jag hur de hade satt upp... Inte bara med att de skulle anställa, men att de också var sådär, snälla, snälla, uppför er. Låt det ta lite tid. Ha lite tålamod. Var snäll mot dem som faktiskt är. Vi har en person i studion som har bäst koll på USA och jag tog den inte. Nej, svagt. Men Albin har faktiskt varit där också. Väldigt nyligen. Ja, jag var där. Inte alls i Montana, en helt annan del. Jag var i New York kort efter att vi sände förra upp sista kväll. I början av november var jag där och sprang New York Marathon. Vilket var jätteroligt. Och det lite också ironiska är att jag var ju i New York i maj också, april-maj. Ja. Har det hänt så mycket i stan sen dess eller under den här tiden? Nej. Samma lappar som stod om snälla, vi behöver folk, vi gör vad som helst. Du får sign up och hög minimilön. De sitter kvar. Det är fortsatt högtryck. Har räntehöjningarna bitit på konsumenten där? Nej. Fullt på alla restauranger, fullt i alla affärer. Har det bitit på arbetslösheten? Nej. Utan det är ju fortfarande högtrycket att de hittar ingen folk. Det är väl framförallt de spaningarna som jag har. Var folk på flygplatsen? Ja, som om inget har hänt. Så att än så länge verkar folk hålla i sina beteenden. Sen ska man komma ihåg, som Johan ändå nämnde, de förändringarna på räntan som kommer idag, de syns på folks bolån tidigast om 3 månader. Mm. Det vill säga, saker laggar ju. När jag... Och många har bundet i USA. Ja, i USA har ju många. Ja. Men även i, precis. Även i men i Sverige var det också fullt på Arlanda. Men det, samma där då, liksom, det ligger ju längre fram. Men i USA är de ju mycket piggare på att binda bolånen än vad vi är. Så det tar ju ännu längre tid innan det slår igenom. Mm. Vi har faktiskt lite fler Twitterbilder för att vi fick in så himla många roliga bilder. Så vi blev lite sugna på att visa några till. Oj. Åh, kul. Det där är från vårt kontrollrum. Ja, det är Hannas begäran om att få en mugg. Ja. Det fick hon ju också. Det fick hon, absolut. Och här har vi ju lite... Ja, här har vi definitivt en katt som bor i sängen i alla fall. Ja, just det. Kanske till och med är kattens säng. Humanization of pets. Mm. Det här älskar vi ju. Multitasking, omni-ekonomi och uppsitta kväll. Det kan inte bli bättre. Och om man vill ha omni-ekonomi som den här personen har... Då går man in på uppesittakväll.omni.se. Och så signar man upp på våran Black Friday-deal där så får man 50% i ett helt år. Ja. Och man kan signa av när som helst. Exakt. Så även om man har rabatt i ett år så kan man ångra sig efter 2 månader och säga upp och inte fortsätta prenumerera längre. Så att du är inte bunden utan det är en ren Black Friday-variant. Precis. Kul. Vi har ju den beryktade, berömda uppesittarindikatorn också. Den är klar. Jaha. Då ska ni väl få se på resultatet ändå, tänker jag. Det vore väldigt roligt att visa att vi återigen har ett positivt resultat i den här mycket legendariska uppesittarindikatorn. Ja, blev det så, eller? Ja, det är inte rekord den här gången också. Förra gången var ju 70% av er positiva, men den här gången är 65% av er positiva. Så även om det svalnar av lite grann är det rekordstarka nivåer. Jag tror att det här är det historiskt näst starkaste nivån. Den förra månaden var den starkaste. Så fortsatt stark indikator. Ni som tittar, ni tror på börsen. Ni fick rätt förra månaden. Det ska bli kul att se om ni får rätt på månaden den här gången också. Bloomberg, if you're watching, please use this indicator and use as a reference for retail investors. Very good. It's Swedish and we love stocks. Exakt, exakt. Mm. Vi behöver inte kika på trenden utan vi kan röra oss vidare i programmet. Vi närmar oss bomben. Ja, det är väl hur många likes har vi här? 253. Ja, nej, det blir det inte. 47 tummar upp från att Niklas släpper en riktig bomb alltså. Ja, man kan ju undra vad det är. Och medan vi väntar på det då så ska vi bara passa på att säga att nästa gång vi kör är alltså väldigt nära jul. Mm. Det blir den 22. Det är också en torsdag. Har ni skickat in önskelista till tomten? Inte ännu. Nej, jag tänker tomterallet. Det är varje år. Det är stående. Skickar du in det varje gång också? Ja. Skickar du in det varje gång? Ja, till Rovaniemi. Snälla tomten, jag vill ha det. Ska du handla något på Black Friday i måndag? För det kommer väl bli liksom den första lilla indikatorn på hur det går. Det tycker jag har varit spännande att se att det är många som säger att ja, men den kan man inte lita på i år. För det kan vara så att många
handla nu för att sen dra åt. Jo, men, jag tror att jag kommer handla lite grann. Jag tror det. Fast jag handlar ju ganska utstuderat. Det är ju inte så att jag strör pengar omkring mig. Utan om jag handlar, då är det ju verkligen någonting jag vill ha. Eller att man kanske... att man köper kanske en tidig julklapp eller någonting. Så att jag skulle nog säga att den här förströelse-shoppingen eller onödiga shoppingen, det kommer inte från mitt hushåll. Mm. Framförallt inte om man måste vara i butiken, tänker jag, för det är ju bara otrevligt på Black Friday. Ja, om man får armbåga sig fram. Det är ju inte en trevlig upplevelse. Nej, men alltså, jag gillar Black Friday på något sätt, för ibland så är det riktiga pang-pang-erbjudanden. Det finns, men ibland enkelt... så är det ju fejkerier och så. Alltså men det finns ett enkelt Black Friday-hack. Ja. När det inte är Black Friday och reor, skriv ner en lista på vad du behöver. Ja, jag saknar en tröja, mina byxor har gått sönder, jag behöver uppgradera tvn för den har svarta pixlar, eller vad det nu är. Mm. Skriv den listan. När Black Friday kommer, då tar du din lista och så håller du dig inom listans ramar. Ja. Det som står på den här listan, det är det jag shoppar. Men vet du varför jag tror att det kan bli spännande? Enkelt hack. Det är för att hushållen nu, man ser ju alla läser tidningar och ser att det blir tuffare tider och sådär, att hushållen håller i plånböckerna och så. Mm. Och vissa sitter på lite större lager än vad de vill. Mm. Det kan ju bli så att de försöker trycka ut mycket lager och då blir det marginalpress och då kanske vi får bättre priser än vad vi fick kanske i fjol eller året innan det. Mm. 291 tummar nu. Ja, 291 tummar. Det blir väldigt, väldigt, väldigt nära. Ja, men det blir ingen bomb annars. Men jag tycker också att det ska bli väldigt spännande när vi hamnar faktiskt i januari, för då får vi liksom både Black Friday och julhandeln, för att man är ju ändå nyfiken på så här, vi ser alla de här svarta rubrikerna, men hur dåligt mår hushållen? Ja. Mm. Det tycker jag ska bli jättespännande. Och sen är det intressant, för det är en grej vad hushållen säger, det är en annan grej vad de gör. Mm. Det, tittar man på kan man olika... sympatisera med. Ja. Där har man ju varit ja, men för tittar man på så här, hushålls liksom, indikatorer där de blir intervjuade och säger vad de tycker, då är vi liksom, vi är under källaren. Alltså vi är så långt ner att det ser ut som att finanskrisen 2008 var rena rama kuddrummet av mys och härlighet. Alltså det ser bedrövligt ut. Knäckebröd och smör. Ja, men det är ju bara enkäter. Sen är frågan, vad gör de liksom, vad gör de till slut? Nu har vi 300. Niklas, dags bombe. Att släppa bomben. Okej, okay. Jag berättade för er tidigare idag. Nu berättar jag för er också. Jag kommer bli pappa för en tredje gång. Vilket det innebär... Jag kommer ihåg liksom, i begynnelsen av det här programmet så tog jag med mig en ultraljudsbild till uppesittarkväll. Då var vi hos en konkurrent, en annan nyhetsbyrå. Och så visade jag den här... det här och då visade jag den här rackan. Och hon börjar ju 6 år snart och får ju skolplikt. Så här, då förstår man hur många år det här programmet har hållit på. Nu ska jag få mitt tredje, det är sista. Men jag tänker mig att det här är fantastiskt roligt, för jag har hur mycket tid som helst i världen. Så att nu ser jag fram emot i februari. Och det som är lite stökigt... Är det februari, det är avknoppningsannotering? Ja, avknoppningsannotering i februari. Är det planerat till precis typ där, dagen innan lön? Nej, alltså ja, det är ju den här lilla pojken som har planerat det, inte jag. Och de jävlas alltid med mig. Det är för att första barnet, det var 25. Det var ju bara väldigt tur då. Och det var 25 dagen efter uppstegsfällen, men väldigt, väldigt tur. Och det var ju en röd dag så att säga, så då klarade jag mig. Andra gången, då var det också på uppesittarkväll. Jag twittrade från BB, det kommer du ihåg. Jag och Matilda står med din PowerPoint och presenterar din utsvävda kväll samtidigt som du twittrar. Och då så lyckades vi ungefär förstå vad du ville förmedla och du höll med. Och då missförstod vi vad du ville förmedla och du squeezade in en kommentar. Det var ett episkt ögonblick. Episkt ögonblick. Och nu är det tredje gången där det förväntas igen, ungefär kring uppesittarkväll. Vi får se om det funkar eller inte. Fantastiskt roligt i alla fall. En ny sparare. Mina första barn klarade sig med Unga Aktiesparare och en viss nischbank sådär, som jag vurmar lite för, och blev kund inom 15 minuter. Gången efter det var det 10 minuter och nu siktar jag på rekord under 10. Tredje gången. Och hör där med basta. Stort grattis. Jag tackar. Jag tackar. Och jag grattar den här lilla knodden också som kommer bli Sveriges yngsta sparare nästa år. Mm. Mm. Mycket roligt. Nu har klockan slagit 10. Det börjar bli dags att runda av. En grej jag såg att många berörde i chatten. Det är tråkigt att avrunda på dysterkvist, men ändå. Det kom ju nyhet precis innan programmet att hockeylegendaren Börje Salming har gått bort. Såg att många uppmärksammade det i chatten också. Så extremt tråkigt. Vila i frid. Ja, det är ju verkligen att avsluta dyster. Ja. Det är också en otroligt viktig påminnelse om tidsvärdet av livet och leva livet, hela livet. Och också lite otroligt obehagligt att det har gått så fort. Ja. Musten går ur en lite grann. Och på tal om det, bok har ju halvt utgått idag. Som ni kanske har märkt. Varför då? Men
Jag ska tipsa om en bok på tal om det här med att liksom livet är kort och att allt inte bara är nyttomaximera och börsen och det ena med det andra. En av de bästa böckerna jag läst, nej, den bästa boken jag läst hela mitt liv som jag läst redan i gymnasiet och som jag och min bästa kompis Ludde, det var också han som plågade sig genom New York Marathon med mig. Vi brukar prata om den hela tiden trots att det var i gymnasiet vi läste den. Det är Munken som sålde sin Ferrari av Robin Sharma. Den är lite präktig, den är lite pretentiös. Allt som känns präktigt och pretentiöst, bara liksom riv ut de sidorna, strunta i det. Men den innehåller väldigt många bra tips på hur man kan liksom stanna upp lite i livet och njuta lite mer av sånt som verkligen ger en någonting. Och hur man kan bli lite bättre på, hur man kan tänka, vad man kan för tankemönster för att sålla bort vissa saker som stör och ger onödigt brus. Den är ibland också lite självklar, men ibland behöver man bli påminn om det självklara. Mm. Vet ni vad som är viktigt? Förlåt, jag var bara helt inne. Jag vet, bara rasade in grattis här. Så ögonfastnade det lite till dig, Niklas. Ja, nu får jag gå tillbaka till blöjor igen. Blöjor blir så förbenat dyrt. Nej, skämt åsido. Det som är otroligt viktigt i livet, det är att ha kul. Ja. Och är det någonting vi har också under det här programmet och haft under alla år, det är fantastiskt kul varje månad att ha med er i flödet. Jag älskar Uppesittarkväll. Jag älskar alla er som följer det här programmet. Jag älskar börsen. Ja. Och ha kul är så jädrans viktigt. Och nu när jag har sänt det här programmet med dig i typ 4 eller 5 år kan jag verkligen gå i god för det. För att alltså, om någon skulle föreslå för Niklas att vi lägger ett bröllop eller ett dop, en begravning, en företagsfest eller någonting på Uppesittarkväll och säger Niklas, vet ni vad? Gör det, men det blir utan mig för jag ska till en tv-studio och sända. Och då tänker jag, det finns en lärdom förutom att ha kul också. Nu kanske kontrollrummet säger, nu måste ni sluta. Timing is everything, då får ni gifta dagen efter. Det tycker jag var ett bra avslut. I december är vi tillbaka den 22 december och jag vet redan nu att vi bland annat ska träffa, på tal om att springa, Technions vd Johan Stene som springer så här ultramaraton och grejer. Det verkar helt galet, men det ska bli kul att höra. Du ska lära mig att springa ett vanligt maraton. Ja, det kan jag tappa ett försök. Och sen så jobbar vi också på att få med Svolders vd också, avgående vd. Och sammanfatta året som har varit, det vill vi. Det hade varit jätteroligt. Och sen säkert något mer kul. Kanske någon klär ut sig till tomt också. Mycket också. Gärna. Tomte också. Så vi ses den 22 december. Ta hand om er och tack för att ni har tittat ännu en gång. Tack så mycket.